Jag höll på att bryta ihop. Jag orkar inte. Det här är för jobbigt. Varför då? Jag vet inte, man borde kanske ha någon, se upp till någon kvinna liksom. Varför? Hur är det, Fredrik? Har du liksom bra relation med dina ex? Är det sådana som umgås sen? Jag ställde liksom in vad du skulle göra så här för. Ja. Lycka till. Vad sa ni om Fredriks ex? Om man har god relation med dem. Jag antar, du har ju massa barn med massa folk. Så de massa folk. Ja, men jag har ju tre ex som jag har barn med. Det är väl bra med vissa. Du är en levande bonusfamilj. Ja. Det är ändå vackert liksom. Vackert. Alltså verkligen method acting maximum liksom. Ja. Rollen har alltid väntat och längtat på. Förra gången spelade du inte in efter 45 minuter. Fast vi hade spelat in. Spelar du in just nu? Vi spelar in. Ja, för fan, så var gött. Då ser vi välkommen till podden, Fredrik. Tack som fan. Tror jag. Jag är livrädd. Kallingot här är oskyddat samtal. Det är skitjobbigt att man måste hålla i micken själv. Tycker du? Ja, speciellt om man är tränar ju armar så är man ju direkt liksom. Det kan inte vara vitt. Bara sitta så här. Jag orkar inte. Nej, det... Var det en tuff kväll igår? Nej. Det var bara så det är att ha mycket barn antar jag. Alltid utan. Jag är också 50 bast. Det räcker med 3-4 glas vin så det är jag helt fucked alltså, dagen efter. Mm. Men det här visste inte jag att du, vad sa du? Hade tre barn med tre olika? Ja, det sa jag. Men hur många barn har du? Ja, det blir ju tre då. Det blir tre då. Tre barn. Det är inte lätt med matte för nej. Nej, men jag hade också en tuff kväll igår. Ja. Det är därför. Hur många barn? Ja, jag kan tänka mig att det kommer bli många barn. Det känns som att du har starka spermier med Filip liksom. Men hade du kul? Mm. Det är huvudsaken. Och det tror jag att jag hade. Du hade det. Det är huvudsaken. Ja, Fredrik, du på något annat. Ja. Alla känner väl igen dig som tittar, men för de som lyssnar, skådis, komiker, bonusfamiljen har vi redan nämnt. Leif och Billy. Du är Sunes farsa, eller ja. Håkan Bågan, det är fan stort. Ja, det är vi har ju legendariska program som man älskade när man gick i gymnasiet, Karatefylla, 1-2 Aina. Mm. Ja, jag vill bara säga varmt välkommen. Tack som fan. Jävla ära. Känner du att, identifierar du dig liksom som skådespelare och komiker främst, eller finns det fler grejer du vill lägga till? Nej. Jag la ut lite så här frågor till dig för våra tittare. Ja, och den första frågan som kom in, det var från Viktors flickvän. Ja. Det var om du är singel. Ja. Du är singel? Ja. Jaha, det är så. Ja. Ja, det är konstigt att jag pratar om din tjej då, för ni har gjort slut om andra ord. Ja, okay. Det har vi. Okej, okay, det här är kanske saker du inte vill läcka ut till världen. Liksom. Nej, men det är redan ute, tror jag. Ja, jag menar, vi... vi hängde väl i 10-11 månader typ. Sen var hon borta och jobba i 6 veckor. Jag var borta och jobba i 3 veckor. Så det var ju en period där vi inte sågs. Och sen när vi sågs så kändes det bra. Och sen så hamnade vi i någon slags ja, det är helt på mitt liksom, på mina axlar ska det vila. Och jag var inte riktigt där i relationen liksom. Och då blir det ju svårt att ha en relation. Om jag känner mig otillräcklig och hon samma, det är inte så kul för någon. Så då, ja. Nej, det låter ett recept för katastrof liksom. Men känns det, är det så färskt att det känns jävligt skit liksom, fortfarande? Nej, alltså det känns, det är klart att det inte känns kul, men det känns ändå som ett rätt beslut. Mm. Sorry. Men det är tråkigt, för hon är ju toppen. Rolig, smart och vi förstod varandra liksom, väldigt bra. Det är inte jag van vid sen tidigare relationer. Att man knappt vet själv vad man snackar om, men man blir ändå förstådd. Det är inte jätteofta det händer. Ja, det är någon som kan läsa mer mellan raderna liksom, och förstå en som man inte kan fatta själv, psyke, liksom. Ja, liksom, inte ha en blond bimbo som jag som vill vara otrogen hela tiden med en kändare komiker liksom. Det kan ju vara skönt på ett sätt, jag förstår ju det. Kan man se med. Ja. Att man har en riktig partner så att säga. Det är på hur man ser det. Det är för- och nackdelar med det. Men vad är det liksom, och förstå varandra på det där sättet, det blir kan nästan ha som en terapeut typ, eller? Förlåt. Han försöker dricka med micken här, det är inte lätt. Samtidigt som han har det. Jag vill bara slappna av i 2 sekunder. Behöver inte fånga upp slurprandet med micken, det är lugnt liksom. Jag tänkte att folk vill ha det. Din bättre hem. Hur låter han egentligen, Fredrik, när han äter och dricker? Har bett mig göra det. Så nu har jag gjort det. Nej,
skojar. Ja, hon uppskattar det. Men alltså, saker blir ju så jävla mycket tydligare när någon annan säger det liksom. Alltså att det är så att man kan det här, att det är svårt att se problem med sig själv alltid som kan bli tydligt för andra. Fan, det blir så jävla diffust vad jag håller på att prata om. Ja, men jag fattar. Det jag menar liksom, ja, att fan, vi klickar du. Ja, vi kanske ska. Vi förstår då. Ja, vad fint. Att du blir som min tjej nu, att du kan se ja, vad jag menar egentligen. Ja. Det är som min exfru till exempel. Som, ja, hon gillar inte att jag pratar om henne, men nu gör jag det i alla fall. Det var ju till helt tvärtom. Mm. Blev ju alltid missuppfattad. Blir det fortfarande. Mm. Och det är ju fantastiskt. För jag tycker mig vara en ganska rak person. Mm. Och säger man en sak så blir man förvånad hur det kan bli något annat. Jo, men du är rätt ärlig, kom hit, jag är bakis, pass nu vet. Du har skitful som fan. Och det här är mina. Och din katt är död. Men, tack ja, så fan. Nu. Man uppskattar ärlighet. Ja. Nu vill jag inte vara sexist här då, va? Men det finns ju någon grej med att kvinnor tenderar ju väl ändå lite att projicera saker när man säger en väldigt tydlig rak grej och som inte finns där. Att det kan bli den typen av missuppfattningar. Att man är så här, jag ska hämta barnen 5 och då blir det en hel... Ja, 5, ja. Det är en massa liksom... Vi har ju inte ens barn. Nej. Ja, men den grejen är ju skitjobb. Men det där är ju fruktansvärt sant i alla fall, Gustav. Alltså, vi är ju... Alltså... Hanar och honor, människor, alltså vi är ju mer lika varandra än många, alltså, men kommunikationen är typ en av de få grejer som skiljer sig liksom. Och varför de tror att vi hela tiden tänker på något annat eller inte säger det vi menar eller varför de måste projicera. Mm. Det är för att så kommunicerar kvinnor hela tiden. Eller alltså, mer än oss. Och vi är sådär autistärliga och med varandra liksom. För det är för att även om man anstränger sig så kan man ju förstå vissa av de så här subtila signalerna som de håller på med. Men man kommunicerar ju inte själv genom liksom. Stereo. Jävla coolt ändå. Men för ni, ex-frun då, vi ska ju inte prata om henne egentligen, men nu gjorde vi det. Ja. ni träffades ju, men i början klickade det ju bra då. Ja, det gjorde det. Men det var ju knepigt. Liksom. Jag tänker bara... Ja, okej. Men det är alltid såhär, hur lång tid tog det tills det började bli knepigt om det finns sån här första dejten liksom. Nej, men det är ju jag vet, det här är ju 10-11 år sedan. Ja. Men det är klart att när det är bra, när någonting funkar så är det ju lättare. Men har du något tips kanske? Så fort det blir liksom konflikt så blir det ju redan, där är man ju, det är man ju rökt. Ja. Nej, men för det känns som att alltså första halvåret då klarar sig ju alla förhållanden i min bild. Alltså då är det så allt är bra. Första året kanske det är så här, händer väl lite grann grejer andra året och så det, sen efter 5 då är det ju liksom så här, då måste man ju verkligen vara jäkligt bra typ polare, för då har ju mycket av kärleken kanske liksom försvunnit eller något. Alltså det känns som att då måste man ju hålla ihop och liksom ändå hitta någon form av gnista, för det är väldigt mycket som har försvunnit känns som liksom någonstans. Okay. Vad är ditt längsta förhållande? Halvår. 5. Mitt längsta, om man liksom så här räknar med att man har varit i ett förhållande under pauserna, då är det väl 7 ungefär. Ja, ah, okej. Okay. Men då var det ju liksom efter typ 2-3 år, då började ju, då blev det pauser där, det blev pauser där, det blev alltså så här. Och det uppenbarligen var det träffa en snygg kille från så Spanien, då var det paus direkt liksom. Exakt, exakt. El Paso. Men det är ju på ett sätt fel kille att fråga om, men har du något tips? Alltså, ja. Man kan ju också lära sig av misstag. Det var ju någon filosof som sa att det var bättre än någon som gör allt rätt från början. Alltså till 3 yngre komiker om vi vill hålla upp med våra. Minns det till detta? Oh, gud. Nej. Alltså det är ju skitsvårt. Alla är ju olika liksom. Så ja. Att jag har ju lärt mig grejer som funkar för mig. Jag tror inte det funkar för någon annan. Okay. Ja, men det som jag, alltså, ja, jag vet inte. Jag har ingen aning. Gå i terapi. Hjälper det då? Ja, men det gör det faktiskt. Om man hittar en bra terapeut, annars är det ju pengar i sjön. Alltså, men du snackar parterapi då också? Nej, det tror jag inte på. Det tror du inte på? Nej. Okay, utan det är den egna terapin. Så man ska, det är bättre att få sin partner att gå i terapi också, så går man i terapi själv. Ja, men jag tror det. Det är bättre att göra jobbet själv. Liksom. Mm. Det farliga är att man vill ju ofta ligga med sin terapeut. Så att gå dit just för att hålla upp sitt förhållande kan ju ändå vara riskabelt också, eller? Okay. Ja. Men vi kan, du vet vad det är för terapeut då? Det är Gunn som är 83 liksom. Jag fattar inte. Han heter Harald. Harald som har så stora händer. Ja. Ja, men jag sitter ju där med mitt Oedipus-komplex och så. Ja. Men Fredrik, vi kan hoppa till, jag är ju så nyfiken på min terapeut. Men så här, din karriär liksom. Ja. För det var någon som sa att du var late bloomer in i
ja, att lyckas eller att bli komiker? Alltså jag ser ju... någon gemensam vän, men okay. Tänker du så? Ja, nej, på ett sätt ja, på ett sätt nej. För du gick Kalle men du gick, jag kan hjälpa dig med min research här. Vill du ha mer vatten eller? Nej, jag vill. Ska vi hälla vatten här? Ja, gör det. Nej, men jag fan, gud, du kan få en bärs. Nej, det är bra, alltså, jag körde ju hit. Då behöver han två bärsmanna ord. Men jag sov också dåligt i förrgår. Liksom sovit, man sover inte så bra när man dricker. Eller jag gör inte det i alla fall. Jag sov inte fyra timmar i alltså igår natt. Och i natt sex timmar. Så jag är också jävligt trött. Jag drack inte jättemycket igår. Men det räckte tydligen. Skitsamma. Ja, varför har ni inte det? Ja, men det tog slut igår. Men för du gick Kalle flygare. Ja. Men då är du liksom, det är ganska direkt efter gymnasiet. Nej, alltså jag gick 98 tror jag. 97, 98, vad fan är det, hur gammal? Jag är 73, är det någon som kan räkna? Är du 73 år? 73 år gammal, liksom. Ja. Fräsch. Från... Ja. Nej, men då är du 26. Då? Ja. Ja, kan stämma. Och, ja, okej. Okay. Så du har hyfsat sent in på skådespelet, eller hade du hållit på med det här tiden redan innan? Men jag hade hållit på med det sen nian kanske. Ja, just det. Alltså på amatörnivå. Mm. Sen jobbade jag lite och det var ju pisstråkigt faktiskt. Passade inte mig alls. Att jobba? Även jobba bara med vanligt, med ett vanligt jobb. Ja, det, vad gör du med månader, tror jag. Alltså, jag har gjort allt. Jag har varit cykelbud, jag har jobbat på posten och jag har jobbat som bredbandsinstallatör. Jag har jobbat i klädbutik, jag har jobbat som säljare, fält och butik. Var du en bra säljare? Om jag orkade så var jag det. Liksom. Ibland kan man ju gå in i något så här, men nu jävlar ska jag köra på. Då funkar det ju. Men när man är så här, jag orkar inte. En sån riktigt deprimerad säljare är ju tufft alltså. Ja. Ska du ha någon försäkring till den här? Ja, just det. Men... Nej, jag fattar det. Det är meningslöst, man ska ju dö. Man kan inte ta den då, schysst, för att jag behöver pengarna. Nej. Många av de frågorna jag fick handlade ju om karatefylla. Mm-hmm. Jag är på väg. Nej, jag var så nyfiken på bakgrunden med den, för den fortsätter för gudsel. Men vad var din fråga egentligen? Svarade jag ens på den? Ja, men typ, jag är bara nyfiken på hur du började. Så du har alltid velat att du ville vara skådespelare från början, där tidigt, nian. Ja, men vissa var ju så här, nej, det gjorde jag ju bara för det var brudar där. Ja, mm. Ja. Fan vad smart. Ja, jag vet. Inga i fotboll som klädningsrummet. Nej, det är därför jag inte är intresserad. Utom Gun då. Men jag tror att när jag liksom höll på med det så var det bara för att det var kul. Och det var gemenskap och det var ett gäng ungdomar i liksom Skarpnäck som höll på. Och då när jag började jobba sen så var jag så här, men det här är ju inte så kul. Men det att stå på scen, det var ju ganska kul. Mm. Så jag kanske ska prova det då. Ja, och här sitter man nu. Men hur du att ens komma in? Viktor Klemmings soffa. Ja, piken soffa. Av karriären. Ja. Det är en bajsläck liksom. En bajssoffa. Playstation-mikrofoner. Alltså, så det var aldrig liksom en barndröm att du skulle bli skådespelare? Nej. Och jag vet, i många så här, när man har gått utbildningar som har varit så här, men jag brinner för det här och det är liksom, det är ett kall och så vidare. Jag bara, nej, det är ett yrke bara. Ja. Mm. Tycker jag. Men, men älskar du, tycker att det är fantastiskt roligt, eller tänker du verkligen ibland bara så här? Ibland är det. Alltså det är ju ibland. Ibland är ju, så tror jag med alla jobb egentligen. Ja. Vissa grejer är ju svinkul och vissa grejer suger röv. Ja. Men man gör det ändå. Ja. Jag kommer ihåg själv hur det var när jag var... Alltså jag suger ju inte röv. det är klart. Just det, det är därför du inte har hållit liksom. Det har väl hänt, men vi behöver... Ah, skitsamma. Nej, men det blir ju så. Allt är väl rätt så roligt i början, kan jag tänka mig. Alltså så här... men även så här skådespel, vi har gjort mest sketcher i och för sig, men även polisen så här, när jag kom ut och var helt ny polis, tänkte jag säga, kunde aldrig förstå liksom den här bittra som hade jobbat i 10 år liksom. Mm. Och liksom inte gillade det, hur kan man inte gilla? Det är ju ett fantastiskt yrke liksom. Men så det finns ju alltid bra saker och tråkiga saker så är det ju, i varje yrke, så är det ju. Men gällande karatefylla, så var ju flest som frågade om det, vilken sketch har du fått mest skit för? Var det någon som undrar? Ingen. De har fått vilken skit. Har du aldrig varit med om aldrig blivit drevad eller liksom. Men... Nej, men alltså när vi gjorde den där serien, då tänkte vi, det här kommer ju gå åt helvete. Folk kommer ju anmäla oss hela tiden. Det där kan man ju inte skämta om. Det är ju helt bisarrt alltså, att tänka tanken. Men det hände ju ingenting. Nej. När är det här i tiden? Det är typ 12 år sedan.
Ja. För så det var liksom inte... Precis innan woke väl, i sådana fall också. Ja, det var, lite det, i och för sig. Alltså det var ju ändå ett ganska... Alltså det, ja, nej, men det var ändå någonting där. Alltså med någon slags PK-grej liksom. Det var inte som 90-talet. Nej, det var helt fritt. Ja, det var, skämt om vad fan du vill. Men var det du som skrev skämten tillsammans med någon? Eller liksom hur... Tickar att fylla. Ja. Jag var med och i piloten och sen skrev jag ingenting på säsong 1. Men säsong 2, då skrev jag 2 avsnitt. Ja. Just det. Finner du mycket njutning i skrivandeprocessen också? Liksom, tycker du att det är skoj? Det är kul om man har flow. Mm. Det är det mycket sant. Man inte har det vidrigt. Du har inga tips för att hamna i flow oftare? Alltså, jag tror bara att det är att sätta sig och skriva. Så kommer det bara. Tvinga fram flowet. Ja, jag tror det. Ja. Man kan inte sitta och vänta på att det kommer, för det gör det ju aldrig. Ja, man ska inte sitta och kolla på fotbollsmatcher och spela TikTok och tänka att det kommer. Nej. Och sen anteckna, tror jag. Alltså, ja. När man får en idé. Men det känns som att vi har ett glapp emellan kanske då, att du överhuvudtaget komma in på Kalle Flygare är väl skitsvårt. Det tror jag inte. Det tror jag. Tror du? Betalar väl bara pengar för Kalle Flygare? Jag kommer inte in. Och då måste det vara svårt, tänker jag. Ja, ja, nej, men då hänger jag med. Jag kommer inte ens in på Skara skolscen. Det är väl de två betalskolorna. Det är bara Skara och Kalle Flygare. De andra är ju så här, teaterskolorna är väl gratis. Är det inte så? Eller det kanske var gratis att gå på Kalle Flygare också. Nej, helvete heller. Det är svindyrt liksom. Ja, det var svindyrt. Ja. Men om man får hålla kvar vid karatfyllan. För det är så sjukt mycket frågor om karatfyllan. Alltså, det är någon som skriver här att det är den kanske bästa svenska humorserien genom tiderna. Oj. Varför lades den ner då? Ja, du. Jag tror att den gick ju på sexan. Mm. Bara en sån sak är ju... Liksom, då fattar man ju att hur mycket pengar vi hade. Det var inte mycket, så kan jag säga. Men det var ju, vi jobbade ju 12 timmar om dagen, ibland 16, ibland 18. Vi hade ju fotografer som kollapsade på plats liksom. Bara så här. Oj. Varför är det sånt att vara så? Vi var tvungna att filma mycket för att det blir ju billigare. Superlåg budget då, liksom. Minns du vad du hade liksom? Alltså, vad var produktionsbudgeten? Nej, det minns jag inte faktiskt. Nej. Jag minns inte ens vad jag fick betalt första säsongen. Nej. Men vi var ju också ganska många. Alltså, det var en stor ensemble. Så för sexan tror jag det var en ganska dyr produktion. Mm. Och de ville göra någon slags förändring och göra samma slags humor fast lite billigare. Och då gjorde vi 1-2 innan. Vi satt ju och gnällde lite över sociala medier och algoritmer innan. Och är du medveten om att det finns en Facebook-sida som heter Karatfylla som lägger upp era gamla sketcher? Ja, jag tror att det är någon av oss. Inte jag då, såklart. Men får du... Det hade jag ju vetat om. Får du pengar då? Nej. Alltså, jag tror att den jobbar på att vi ska göra en säsong till. Ja, okej. Att det är det. De försöker liksom... få igång, visa att det finns ett intresse från publiken. Så att hade den kunnat sändas idag? Alltså, hade det... Ja, det tror jag absolut. Det tror jag. Du tror inte, eller min känsla är då att folk hade gått i taket om ni hade kört samma edgiga humor liksom. Ja, jag vet inte fan. Jag tror ändå att vi, eller jag tycker att vi gör det ändå med någon slags finess kanske att ta i, men men liksom att om det är ett skämt som är grovt, så finns det ändå någon slags någonting som tar liksom udden av det. Antingen slänger vi in Kim Sulocki som är gullig bara, så löser det sig. Ja, eller så har vi ett avslut som liksom rundar av det, som gör att det... Ja. För man ska ju liksom inte underskatta det. Så man tar typ så här Louis C.K. som har så här sinnessjukt grova våldtäktsskämt. Liksom. Alltså verkligen är så här extremt grova, och han säljer ut arenor i USA. Det går att leverera grova skämt om man bara paketerar det rätt. Liksom. Alltså, ja, det är ju det. Liksom. It's all about the fucking package. Ja, men jag måste väl säga vad som jag alltid säger. Det handlar ju mycket om att överleva. Han har väl klarat av drev och hat och hot och du vet, försök till cancel. Alltså, man måste ju på något sätt palla. Ja, det var sant. Gör man det, så det är ju lite det som är grejen. Men det mentala, typ, så här, ta inte livet av dig, så är drev bara positiva. Liksom. Tycker du att det finns någonting som man inte... får skämt om, eller som man inte bör skämt om, att det finns någon gräns för dig liksom, att nej, där... Nej, jag tror inte. Alltså, bara det är roligt, så är det ju
då får du skämta om vad fan som helst. Men om det inte är kul och det också är grovt eller plumpt eller du vet, då kanske varför du skiter det bara på något sätt. Finns det någonting som du inte skulle liksom själv kanske säga våga skämta om för att få alltså, allvarliga konsekvenser? Alltså även fast du själv tycker att man borde få det, men som du inte liksom skulle... Nej, jag skämtar nog väldigt grovt privat. Alltså. Du kör? Ja. Ja, jag tycker det är kul. Jag har ju någon slags Tourette. Så att, ja. Nej, det är det är de höga stakesen. Det är ju mycket roligare att dra droger när man kan trilla liksom. Alltså, jag menar, begravningar är ju fantastiskt på det sättet. Där vet man ju att det är så här, nu behövs det lätta lite på stämningen också liksom. Ja, just det. Det är säkert att bomba dock på en begravning alltså. Ja, men det är också alltså kirurgi på något sätt i timing när man ska göra skämta på en begravning till exempel. Men det är så himla, men när det blir bra så är det så himla, det är så skönt att någon gör det. Det är ofta så här, så det är då man kan uppskatta gamlingar, för det känns som att de har mer leeway. Och de är nära döden själva, så de kan säga grova saker på begravningen. Man hör in från kistan. Ja, mormor, du är så god. Så gammal. En sista liten punch här från andra sidan. Ja, vad härligt. Och jag minns när min, alltså det var den första begravningen jag var på, när farmor dog. Och så står liksom min farbror Peter, du vet, äldsta sonen vid kistan liksom. När man kommer in och man säger det första som händer, man är så här, ja, jag tror att jag aldrig varit på en begravning än, så att det är både konstigt och ledset liksom. Och så går man fram och ska typ så här hälsa på honom liksom. Och så han fram och viskar örat så här, nu är jag föräldralös. Och det är så här, bara den grejen så här, som att han var ett litet barn liksom, stora 6-5-åriga bodybuilder liksom. Och det, så här, alltså typ låtsas vara mer ledsen. Det är så här, helt bizarrt, och jag börjar typ skratta liksom, men det var ju skönt liksom. Det, apropå vad det kan vara lite frösande med humor, men jag var på bröllop igår och jag tror aldrig jag varit med om en stelare stämning alltså. Det är så. Jag tror aldrig jag har känt av en sån. Men är det för att de var syskon egentligen så här, och alla måste låtsas som att de inte är det? Det var hemma i Strömstad. Ja, det är de också. Nej, men för då, det finns ju en lek så här, du vet, när kvinnan, alltså bruden och brudgummen sitter mitt emot, alltså med ryggen mot varandra. Och så ska man lyfta upp den ena så här, ja men vem bär soporna mest i hushållet? Och så får man lyfta upp då antingen kvinnans eller mannens skor, så man ser om de är typ överens. Och så lyfter de samtidigt och vet de inte om det. Men då tycker folk att det är kul. Och de tror båda att de går ut med soporna. Det är fruktansvärt. Det är roligaste jag sett och hört. Men det hade varit enkelt om det var sådana frågor. Men det är för grovt. Alltså de här. Man har ju cancellerat direkt. Det är grovsopor helt enkelt. Nej, men för svärfar och svärmor och alltså bruden och deras föräldrar sitter ju närmast dem. Och så ställer de här, vad heter det, Toastmasters, deras frågor. Och det var så här, ja men vem av er tycker om strypsex mest? Åh nej! Och han bara, jajamän, hon är så här, ja, så mycket. Framför hon bara, inte jag. Det blev tyst i salen. Vem har du strypsex med? Morfar sitter där, ja det är nog jag. Åh, det var så roligt. Åh, vad stelt. Och det var för det första frågan eller? Hörde de då liksom? Nej men Toastmasen hetsade på där. Det blev ju liksom rätt så stelt och bara, nej men ni måste svara liksom och så här, ni sa ju till mig att du skulle ställa grova frågor. Det var så lite så här. Men han hade inte känslan riktigt. Nej, inte riktigt att inte riktigt fingertoppskänslan där när det. Nej men så de tog ju upp tjejens skor liksom. Det var tjejen som gillade det mest. Men då förstår jag att då var det rimligt att du blev lite stel nu. Eller hon bara, okej, vi bara går vidare. Jag kommer svara på vad fan som helst. Ja, vad var det här någonstans? Det låter som att det var på landet. Det var på landet. Det var på landet. Det var inte i Stockholm. Örkeljunga, det var längre ut. Herregud. Ja, det var fler sådana frågor. Men ja, jag stoppar där. Ja, jag tänkte, Fredrik, för jag har hört dig snacka lite om innan liksom, att det är inte helt lätt att vara farsa och kombinera det med det här jobbet. Liksom, att vara borta mycket och sådär. Finns det något liksom man kan göra för att underlätta det och så här, och har det varit problematiskt att skaffa kids med karriären liksom, eller? Det korta svaret är ja. Ja. Det är hopplöst. Men det går. Jag vet liksom inte riktigt hur det går, men det är värt. Vad är det man får offra liksom, eller så vad är det som blir väldigt tydligt? Alltså jag får ju offra mycket tid med barnen som jag tappar, och sen får ju mammorna offra mycket tid från andra saker, fritid till exempel. Ja, så det tär ju på alla på något sätt. För det är ju man får leva i den verkligheten, och det är jobb eller barn, det blir liksom tid däremellan, egentligen det är ingenting som finns. Alltså det är ju väldigt långa dagar, oftast är det ju en annan stad eller ett annat land eller du vet, så det är inte ofta man kan så här, ja men jag lämnar dem på skolan och sen jobbar jag och sen så hämtar jag dem sen.
Det går ju inte. Utan det är så här, okej, jag jobbar. Då kanske jag eventuellt kan antingen lämna eller hämta om jag har tur. Men du hade aldrig något snack med någon, din första fru eller sådär? Alltså, vi ska inte vänta lite med att skaffa barn och tysk. Det kanske är på en bättre plats. Eller? Det fanns ingen... Frågar jag av lite personliga anledningar här. jag har ju bara varit gift en gång. Det vill jag vara väldigt tydlig med. Men... jag tänker mig att gift tre gånger. Jävla idiot. Det är inte Ross liksom. Det är inte så. Det låter dyrt. Ja, det låter dyrt och det låter helt så här. Jag tror på kärleken, det gör jag verkligen inte. Så att... nej då. Nej men... fan ska jag svara på det? Nej men, ja. Vi... Skaffa inte barn, Gustav. Nej, gör inte det. Nej men om man ska skaffa barn med... kanske man skaffa barn med någon som man... kan tänka sig att separera med. Det tipset de har hört innan alltså. Jävlar vad man har hört det. Ja. Och det verkar vara ett bra tips alltså. Ja. Jag fattar inte. Skaffa barn med någon som du skulle kunna separeras med. Ja, alltså du vet som du känner att så här, men vi skulle kunna separera, det skulle ändå funka. Ja. Är det Johan Peterson säger också? Nej, jag tror inte att han säger det. Men jag tror inte, var inte ihop med en sån borderline-brud ändå liksom. Alltså jag vet inte, att vara ihop för evigt. Hur gammal är du när du får första kiden? Jag är 30 typ. Ja, just det. Så ja. Du hade... För hur gammal är du när du... Är det karatefylla som är breaket förresten efter så här kallflygare och... Alltså det beror ju på hur man ser det. Jag jobbade ju... Alltså jag har jobbat i... Fan, oh, gud. Sen... ja, men, sen 2004 har jag i alla fall jobbat bara med det här i stort sett. Mm. Sen innan där, efter Kalle, då var det 98, då jobbade jag några år och sen så liksom bara rann ut sanden och började göra annat. Aha. Men... så jag har ju stått så mycket på scen, jag har turnerat, spelat teater, musikal. Kan du sjunga? Nej. Det blir inte så mycket musikal så här. Nej, men jag kan väl sjunga hyfsat. Cool. Men lugn. Så coolt är det. Men jag är ingen sångare. Nej. Nej, det är inte mitt instrument. Så jag är fruktansvärt osäker och nervös. Just över att sjunga. Men jag gör det ändå. Jag sjunger i ett band också ibland, två låtar eller tre eller sånt där. Men det krävs ju några öl. Det gör jag även innan jag ska sätta mig vid trummorna, eftersom jag spelar trummor i bandet egentligen. För jag har ingen trummis heller. Men ja, det är roligt. Kom karatefylla innan Partaj? För där var du också med ju. De kom nog fan samtidigt tror jag. Men är det då du breakar och blir liksom, du vet, kanske, vad vet jag, pengar, kändiskap, att du egentligen känner att det... Nej, det, så är kändes det verkligen inte. Inte? Nej. Men när vi skulle göra säsong två, då var jag så här, ska jag åka på turné eller ska jag vara med i säsong två? Och så hade jag möte med Baluba, med Peter Settman, och sa att jag är inte så intresserad av det. För vi jobbar så jävla hårt och jag får lika mycket betalt om jag åker på turné. Liksom. Vilken turné? Är det teaterturné då? Liksom? Ja, jag kommer inte ihåg vilken föreställning det var. Men det var någon, jag tror det var någonting som vi hade kört innan. Men jag är inte helt säker. Mm. Det var så någon fars antagligen. Men det är ju så sjukt. Man spelar fars och åker runt i hela landet och spelar liksom huvudrollen. Och det är Carina Lidbom och det är, ja, du vet, alla eliten. Liksom. Och så läser man någon tidning som har gjort någon recension, ser man inte ens nämnd i den. Det är så jävla sjukt. Man bara, okej, jag var bara på scen 95% av all tid. Men okej, perfekt. Parentes. Så att tv har ju ett annat, liksom, en annan slagkraft såklart. Men jag menar, fan, var det? Vi hade väl 200 000 tittare. Sen break är väl att ta i. Men alltså, du är ju sjukt uppskattad av i alla fall våra tittare. Jäklar vad mycket beröm du får. Är det så? Ja, jag har inte ens nämnt några beröm. Varför har du inte gjort det? Det är det enda du ska säga. Säg det. Han är bakfull och skör. Du får ju komma här långt. Jag kommer börja gråta. Det kommer bli svinbra. Vill du ha lite beröm? Nej, det vill jag faktiskt inte. Jag är så jävla dålig på att ta in. Jag hoppar det. Nej, men en fråga i alla fall. Blev han arg eller ledsen när 1-2 Aina blev cancelled av TV6 så att de istället kunde skapa helt värdelösa program som ingen tittar på? Var det ens så? Som man har lite åsikter inlagda. Ja, exakt. Sin, var det så att 1-2 Aina blev cancelled ens? Nej. Det beror på vad man menar. Men den lades ner, ja. För det fanns inga pengar. Den drog också in för lite deg. Men det handlade ju om att sexan inte hade pengar. Ja. Och jag gissar att de kunde lika gärna bara köra repriser av Simpson. Mm. Liksom. Just det. Det är en sån kanal som man bara så här. Ja.
Fan, jag gillade TV6 egentligen. Ja, jag gillade också när det fanns. Det var typ bara gött som gick där liksom. Ja, men lite mer Hoffman och sånt. Ja, men lite mer ordentliga. Det var inte nyhetsmorgon liksom. Men jag tänkte fråga, fanns det någon punkt när du så här inte helt kunde leva på skådespeleriet kanske, men fortfarande hade blivit ganska känd typ, så att folk kände igen dig, men att du fortfarande jobbade butik typ? Var det någon sån, eller var det liksom... Nej, så var det inte. Men däremot var det ju efter... Medan som vi är nu lite kända och helt pankade. Det är därför han frågar. Ja, nej. Men det, jag fattar dilemmat, men... Du hade aldrig den grejen liksom? Nej, inte då, men då hade jag inga utgifter heller. Nej. Det har man ju nu. Så det räcker ju med... Ja, typ ett halvår utan jobb så blir det ju jobbigt. Katastrof. Händer det ibland? Ja. Oh ja, alltså under corona hade jag ju alltså toppen. Jag jobbade som in i helvete. Och det gick jättedåligt för jättemånga kollegor och så vidare. Så jag hade jobbskam och ville liksom inte tuta i mitt eget horn så mycket om det just då. Men sen efter corona så var det via Play, gick ju typ nästan i konkurs. Men hur fick du så mycket jobb? För alla skådespelare gick ut och strejkade för att de var ledsna för att de inte hade någon jobb. Jag har ingen aning. Jag tror jag gjorde 3 eller 4 långfilmer och 2 serier det året. Jobbade i Norge och bara flög. Eller jag flög inte, jag åkte i egen bil för att det var corona. Så jag fick inte flyga. Ja, så det var mycket liksom. Ja, jag hade mitt rekordår faktiskt då. Kontrasterna där är verkligen så. Sorry guys, men jag måste dra lite jobb här då. Men lite körde ju det var Sverige. Jättejobbigt för mig, jag fick sån jävla skattesmäll. Ta ut det i vinst istället. Men vad säger ni eller människor efter? Det var ju så mycket, under corona apropå det, så var det så mycket bråk om hur man skulle hantera det. Sverige var ju rätt öppna, Fredrik fick göra film och sådär. Det var ju ett misstag just Men det var lite så här 50-50. Jag hälften tyckte att det var ett misstag och hälften tyckte det var bra. Vad säger ni eller folk nu efterhand? Gjorde Sverige rätt och England fel liksom, eller var det tvärtom? För det dog väl fler här ändå. Det gjorde det väl inte, eller gjorde det? Det pratas ju liksom inte riktigt om ingenting. Det är bara, man har bara känsla nu så. Jo, men det dog fler i Sverige än i grannländerna och så där, men vi var mer öppna. Men det är också så här, det är inte som att Sveriges ekonomi är så mycket bättre än våra grannländer. Nej. För det, eller? Jag har ingen aning. Jag märkte knappt av corona. Alltså, mitt jobb flöt ju på. Liksom. Det var inte så att jag inte fick komma till jobbet, utan man knäcker ju på. Liksom. Alla ställen kommer att få inga gig och jag får aldrig några gig. Nej, man sitter ändå hemma och skriver. Liksom, jag satt fortfarande bara hemma i karantän som allt jag gjort. Och skrev mina dåliga skämt. Och jag hade aldrig fått träffa min... Jag hade aldrig kunnat dejta min tjej om inte det var corona. För hon hade ju inget plugg då. Liksom, så hon var ju hemma hos mig hela tiden. Perfekt. Hon är 14. Perfekt. Men 14. Fredrik... Hon var 14, hoppas jag i alla fall. Visst, hon är ju 12 igen. Exakt. Jag hann inte... Nu är hon 14. Nej, men jag hann inte kom in på Fredrik. Filip ställde det här som vi väl nyfikna på, allt när det är en komiker med woke och PK och censur och du vet. Och då säger du sådär, vad det reagerar på, som många säger typ, så här, ja men bara det är roligt eller bara det inte är plumpt och sådär. Och jag är ju en plump komiker, så att då tänker jag på mig själv. Jag är liksom lite få skit i detta nu liksom. För att jag såg att Nike hade en väldigt stor modell. Alltså väldigt stor. Fruktansvärt stor. Alltså stor, som i tjock liksom. Alltså. Ja, och så gjorde hon reklam för sin sport-BH liksom. Och då så råkade jag snor den bilden och lägga ut så här att i betalt samarbete med Nike, om du också vill bli så här vältränad så med Nike typ eller någonting sånt. Okay. Ja, och det var väldigt många kvinnor som inte tyckte att det var roligt. Nej. Och då tänker jag direkt så, Fredrik, är det... Tycker du att det var roligt? Är det på min sida? Jag rekryterar. Kan du ta över det här drevet nu? Vill du uttala det? Nej, men jag kanske kan lära mig någonting. Jag kanske är dum i huvudet. Man försöker alltid lära mig något nytt. Alltså det är kanske ett skämt som jag skulle köra privat. Men det är ju det. Det är lite mer strategiskt. Som liksom. Jag inte skulle lägga upp på sociala medier. Det är därför du är på TV och inte jag. Men det var ju som en sportträning, så hon var ju inte vältränad. Nej, men hon behöver ju verkligen en sport-BH. Tyckte folk skrev också, men det är bra att hon tränar. Men det är så kul, för de hade ju så anorektiska modeller antar jag förr, och så får de skit för det, och då ska de istället för, vad vet jag, men då ska man gå så långt åt andra hållet. De flesta av oss är ju inte speciellt vältränade. Det är ju därför man börjar träna, för att man liksom vill bli. Så det finns ju ändå poäng med att hon är då lite... Att det är förebilden som finns den efterbild. Men bara så här objektivt från ett kapitalistiskt perspektiv, funkar det? För
jag var på ICA Maxi och så såg jag så här kallingar som jag alltid behöver nyöra på att säga. Eftersom jag skiter på mig så fan som du ser. Att han är från landet, han köper kallingar. Kallingar på ICA Maxi liksom. Men vem bryr sig? Men då är det så här reklamen. Ja, men du vet så här, typ om Zlatan eller Ronaldo gör reklam för sina kallingar så har de ju så här sixpack och så typ, då ser kallingarna bra ut liksom. Mm. Då har ju Maxi en tjock sån här dad buddy. Mm. En hårig, fet gubbe liksom. Mm. Som har på sig de ICA Maxi-kallingarna. Och jag blir ju bara såhär, fan de där kallingarna ser inte bra ut alltså. Det här är inga snygga kallingar alltså. Och så köpte, men det är medlemspris. Så jag har inga kallingar på mig nu, för jag köpte inga liksom. Och då är frågan, ja, vinner man på såna där modeller? Men det är väl något att man, om man känner sin publik liksom då, att det är såhär, fan en annan tjock gubbe som kommer in bara, fan det är ju kallingar, ja, för mig. Och ja, men så även vi brödfeta gubbar som inte tränar vill ju ha Ronaldo, ja, just det, att man tänker att man är Ronaldo ändå fast man är. Jag undrar om den där Nike B hon säljer bra liksom. Ja, man köper ju hellre kallingar om Fredrik Hallgren eller Cristiano Ronaldo står där liksom. Faktiskt. Ja, så är det kanske. Det måste ju ändå vara så att de hade lite rätt från början. Men okej. Men framtiden får utvisa. Hur känner du själv, Fredrik? Alltså, känns det som att så här, jag har lyckats? Har du den självbilden eller har man aldrig? Nej. Når man någonsin det eller liksom? Tror inte det. Nej. Eller jag tror inte att jag kommer göra det i alla fall. Kommer inte känna det. Nej. Nej. Det är för självkritisk. Hur fan kan typ jag känna det då? Och så ser jag upp till Fredrik liksom. Ja, känner du att du har lyckats? Ja, men bara att jag kan överhuvudtaget ha kul liksom. Att jag inte behöver jobba på ICA Maxi eller vart jag var. Jo. Men det är tacksamhet antar jag, man försöker. Mm. Ja. Det är så fort man når den punkten så här, nu måste jag inte ha ett vanligt jobb längre. Så nej, är det då var jag lycklig och så vart jag måste inte vara annat. Ja. Det men om du sitter här om 20 år. Men det gör jag ju. Och jag är lycklig liksom. Kanske inte lika lycklig i alla fall. Eller jag vet inte. Jag tror att han kommer vara exakt lika lycklig. Han är väl naiv och god och glad liksom. Han har inte den ådran. Men just det du snackar om det är att om du skulle vara arbetslös i typ ett halvår så hade det kunnat bli tufft för dig. Nu ja verkligen. Alltså jag är med jävla räntan i Det är svinhög och men det som är gott då det är att den går ner i alla fall. Det är ju sakta men säkert. Yes. Men är det sånt? Är det en oro för dig? Ja, det är det ju. Alltså jag fick ju jag var på väg tror jag att berätta var ju att efter corona så var det här med Viaplay och de sålde ju alla sina grejer, de hade ju storsatsat liksom, tagit ett miljardlån med liksom nollränta. Och sen så gick räntan upp och de var tvungna att sälja av allting och så vidare. Och då slutade ju folk producera grejer. För då kunde bara köpa Viaplays gamla skåpmat. Och då var det ju typ helt dött. Man ringer till sin agent och bara, finns det något jobb? Och hon bara, jag tror att det är typ ett eller två projekt på gång. Kanske. Och hon bara, oj, that's it alltså. Ja, det finns ingenting. Okay. Och då var en ganska lång period utan jobb. Och då jobbade jag. Då tänkte jag, jag måste ju ta ett jobb. Alltså ett vanligt jobb, vad fan ska jag jobba då med? Tänker man ju, man vill ju inte sitta på liksom, ICA Maxi i dess kallingar liksom. Nej, det vill man ju inte göra. Det är sorgligt för båda på något sätt. Men det båda, vi låtsas som att vi inte känner igen varann. Nej, men det, och då fick jag jobb i så här typ tömma skyddsrum. Så jag jobbade med liksom två pers. De är okej, okay, de man jobbar med kan jag känna igen. Det är lugnt, för då liksom, då kan man snacka med dem. Men man träffade aldrig någon. Nej. Det var asnice. Men sen jobbade jag bara en vecka för jag gjorde illa armen. Ingen knegare det här. Ja, du jobbade med det alltså nyligen? Ja, eller skyddsrum. Ganska nyligen i alla fall. Ja. Men ett halvår sedan. Ja. Var det riktigt olika? Ja, men det var så jävla dumt. Vi, du vet, tre grabbar. Ja. Står och ska liksom kasta ut grejer på en sån här grov, sån här, man åker till liksom en sopstation av något slag. Och så börjar det såklart tävlas. Vem som kan kasta tunnan längst. Ja, och så är det så här, 70 tunnor. Så det var ju många tunnor som kastades. Och så var det en kvar. Men vann du då? Ja, jag tror faktiskt att jag gjorde det den gången. Jag tror faktiskt att jag redan hade vunnit liksom. Men jag skulle ändå kasta den här sista tunnan då, ännu längre. Som Duplantis, när han har vunnit så ska han ändå slå rekord liksom. Ja, kanske inte riktigt som Duplantis men... Exakt så. Det var den känslan jag hade av att det var så. Nej, men, och då brast min biceps. Lät det då till och med? Nej, den liksom gick inte av utan bara fick en muskelbristning. Men den, du vet, bara drog upp så här och sen började kallsvettas och jag, hade jag varit 12 hade jag gråtit.
Ja. Det gjorde så jävla ont. Man blev så illamående bara. Så ont gjorde det. Men var det en operation då där de liksom satte ihop? Eller hur? Nej, alltså den satt ju kvar. Men det var bara en stor bristning. Okej, liksom. Okej, okay, okay, den lossnade inte helt. Nej, men det tog ju sån jävla tid innan jag kunde pissa ens. Alltså den är... Nej, jag skojar. en populär fråga som många har gillat, som jag antar att folk vill att vi ställer dig, är vad tycker du om den överkänsliga... Vad tycker du om triceps? Nej, men vad tycker du om den överkänsliga wokeismen som sprider in sig i film- och komikervärlden? Upplever du att det finns en sån wokeism som sprider in sig? Ja, det tycker jag. Är det jobbigt för dig? Nej, inte för mig, men jag tycker att det skapar ju ett, liksom en, att folk blir rädda för att man inte får säga eller tycka vad man vill egentligen. Mm. Men jag tycker att det är ju, det är så jävla dumt, för om man aldrig utsätts för kritik liksom, och hela tiden ska vara under radarn och säga rätt saker, då lär man sig ju inte på något sätt. Och om man är i ett samhälle där det är okej och på något sätt skämta om någonting som är för grovt eller säga något som är fel, och då bemöta det med på något sätt inte fan vet jag, utbilda någon istället för att bara ta bort. Det tycker jag, det är så jävla sjukt. Med att man bara droppar folk hur som helst från jobb och allt möjligt skit liksom. Har du haft någon god vän som liksom blivit droppad, cancelled? Nej, jag tror faktiskt inte det. Okay. Inte vad jag kan komma ihåg. Mm. I så fall var det för att jag bara... Du också bara... Vi var aldrig vänner egentligen. Nej. Aldrig. Men bra svar. Ja, eller kanske håller tråkigt med. På PK. Nej. På något sätt. Du kritiserar ju det. Men du har aldrig, du känner inte som jag då, som blir så här konträr och bara nu jävlar ska ni se på inte PK. Att du, jo, men det, då... det måste ju finnas en publik som tycker att det, alltså det är, som följer dig just på grund av det. Mm. Gissar jag, eller? Mm. Så du vinner väl också på det? Delvis. Jag hoppas jag. Men du har inte haft den grejen att du har velat provocera? Det var bara det som var frågan. Ja, ah, okej. Okay. Nej, alltså jag är inte rädd för att bli liksom hamna i något sånt där drev riktigt. Och om det är så här, men det är nog inte, det kommer inte hända mig. Det kan du ju mycket väl göra. Men jag har inte varit med om det, så att det kanske är skitjobbigt, jag vet inte. Du har aldrig varit med om det? Alltså cancelled, aldrig någonsin? Nej. Det är bra, det... alltså. Imponerande. Är det? Ja, det är det fan. Ja, på ett sätt är det ju sjukt samhälle man lever i om det är så. Ja, men som en av de största komikerna så får man väl inte säga det. Det känns som att de flesta har varit med om någon gång. Liksom, ja, och du har ju gjort mycket. Ja, och framförallt det, det är inte som att du har hållit på och... Men det är väl för att man får säga att du är väl jävligt duktig på att veta var linjen går. Eller så är jag inte så jävla rolig på sociala medier. Det kanske det. Men kanske att om det levereras i film och så alltid, att då köper folk, men det är ändå så här, det här är en riktig film, det är klart, då måste det vara okej okay, typ, att det finns någon liksom, att folk att få ge lite mer leeway till stora produktioner än till oss när vi sitter och skriker på YouTube liksom. Då tänker vi, då måste de ju vara sepin, och det är vi också liksom. Alltså att det finns en, då är vi mer legitim liksom. Mm. Kanske det är så. Ja, men det är ju också ett manus liksom. Det är, ja. jag har ju det att skydda mig med. Just det. Ja, du kan alltid säga att det är regissörens fel. Ja. Vad regissören sa åt mig. Jag vet fan. Det var en medlem som ville att Victor Klemming skulle ställa en woke-kritisk fråga. Radical, sa det. Ställa en woke-kritisk fråga. Ja, när du har skrivit humor då, och varit in i den, alltså, har du legat då lite så som en hämmande, kan du då, har du skrotat mycket skämt som du egentligen tycker är roliga, eller har upplevt att det har skadat när du ska... Nej, men vi hade ju diskussioner mycket med just karatefylla, att okay, är det här för grovt? Och om vi kände så här, ja fan, det är det ju, men det är fortfarande roligt, hur fan gör vi då liksom? Och då försöker vi göra någonting av det ändå liksom, att man så här, men vi gör något annorlunda slut, eller vi förlänger slutet och gör en förklaring typ. Som jag hade något sånt våldtäktsskämt, och då var det liksom, ja, det är ju kul. Men vi kan ju inte bara sluta sketchen där, för då är det ju bara en snubbe som har liksom... Gått våldtäkt och är helt öppen med det. Och nice, så tyckte det var inga problem liksom. Men då var det ju som att du ringde hans kompis. Bara, hur går det på dejten liksom? Jo, men det går bra. Hon är på toa bara, tror jag. Ja. Och så säger han, du körde inte det där skämtet, hoppas jag. Våldtäktsskämtet. Mm.
Nej, nej, det är någonting sånt. Och då är det så här, då är det ju, okej, det var ett skämt bara, ja, som han, ja, kör. För det var inte framat så från början, utan då, nej, var det bara att han bara var våldtäktsman på riktigt, ja, ja, och bara hade begått det. Ja. Ja, men jag tänkte nästan, det är verkligen ett smart sätt, så här, det var bara en drömgrej. Ja, nästan, liksom, ja, men lite så. Vad var skämtet då? Han hade våldtagit någon, eller? Nej, men han hade ju suttit inne. Och tyckte liksom, nej, men jag blev ju liksom dit, jag blev ju liksom, ja, dit satt, eller vad fan det heter, kom inte på ordet. Ja, jag vet inte, vad tycker du? Vad låter det här som? Och så börjar han liksom hålla för sig ner i mun och skrika så här. Det låter som mer, tycker jag. Eller nej, eller ner kanske. Eller jag vet inte, vad tycker, ja, du? Ja, men det där känner jag igen. Jag kikade på den sketchen idag nämligen, och det, ja, som blir så uppenbart är att så mycket är också, det är så jävla leveransberoende, och du är så jävla duktig på det, så man blir så imponerad, för att det är så här, vissa skämt funkar inte om de inte levereras perfekt, men din, nej, leverans där är så jävla bra liksom. Oh, tack. Så man blir så här, åh, oh, jag vet inte, det är skitkul. Ja, för att knyta upp en säck bara, och en komplimang, för det var det som jag sa förut, att det dyker liksom upp karatfyllda klipp i min algoritm, alltså för mig. Ja. Så det är ju smart av att ni lägger ut dem på sociala medier nu, som, alltså, det, ni har ju jävla kassaskåp liksom. Och då, det vi pratade om förut, att tjejer är bättre på att läsa av sociala interaktioner och språk och så här, och vi är så, måste vara raka, för vi är dum i huvudet. Det har ni också drivit med. Jag såg den bara häromdagen, att det är alltså bara en kul komplimang att han liksom blir raggad på av tjejer och fattar inte det. Och det är ju typ så här, det blir lite överdrivet, men det är typ så det kan, ja, vara ibland liksom. Ja. Mitt rumsnummer är 547. Just det, konferens. Ja. Varför säger du det? Ja, vad kul. Och det är också den mejlade idén, att de, ja, kommunicerar ju lite så, tjejer. De vill inte säga så här, kom upp och spänn på mig liksom. Nej. Utan det är så här, vill ha te liksom. Nej, nej. Nej, jag gillar te. Koffein så här sent, det är kul liksom. Ja. Kan inte sova sen. Alltså. Ja, det är roligt. Men har du liksom... Jag var ju så intresserad av din karriär, och så här, när du ändå, enligt mig då, fått mycket stora roller och lyckats bra, liksom, har du något tips till hur man, förutom kanske bara vara en bra skådis, jag vet inte, hur var det något som gjorde att din resa, du har varit med mycket liksom, ja, och Partaj var så jävla roligt tyckte jag, och så här, hur tyckte du det? Ja, det gjorde jag verkligen, framförallt så här, första någonsin som gjorde så här fotbollshumor, alltså Zlatan och Isak som, ja, det här, det har jag ju nästan snott och fortsatt med på YouTube, för att det finns ingen som gör fotbollshumor i Sverige nästan liksom. Vi kan göra det nu om du vill, Zlatan, det är inte roligt. Ja, ni drev med PK och maffian allt möjligt. Jag gillade inte Partaj alls, så jag, det var ju för att jag var anställd av Baluba, så jag var tvungen att vara med där. Mm. Jag vet inte, jag tyckte att det var ju mycket sketcher, men det var ju ingen punchline på någonting. Ja, det bara, alltså okej, det är väl alltid bara grej med imitationer, jag kan känna ibland då att, men det är att vi svenskar älskar imitationer. Ja, och när de sitter i via Playstudion och säger, vi går över till Frida, har du någonting på dig? Hey, fotbollskillarna i studion med öl och, nej, det var mycket, jag var blom när jag drev med honom. Okej, men Min poäng eller fråga, det är ju delvis för att kanske få tips. Hur tar man sig in i förutom att undvika elaka chockerskämt och sådär kanske, så finns det något du har gjort rätt som man kan anamma, eller så här, vad fan säger man? Nyckeln, eller? Undvik chockerskämt. Eller har du på? Du vet, för att han ska kunna svara på frågan, ja, så måste du sluta ställa den. Just liksom, utan så här, nu. Ja, okej. Men fan, det är ju svinsvårt, jag vet inte. Men det hela ens uppväxt handlar ju om vem man blir liksom. Och det är därför man börjar med humor, för att man har haft tufft antagligen. Alltså jag har inte haft det jättetufft, men jag bytte ju skola som folk bytte Ica Maxi-kalsonger i stort sett. Det var ju liksom varje år nästan. Mobbade du då folk, eller var du mobbad själv? Hans Hammarby åkte ut allsvenskan. Nej, men då var jag ju IFK Göteborg. Det är kul om du var där, att du mobbade folk så hårt så att du var tvungen att byta skola. Ja. Att han var så taskig och sen skickade runt honom liksom. Det var så tufft, men det var lite tufft, ja, liksom. Nej, men vart du nej, mobbad, det var, eller? Nej, och det var ju humorn som räddade mig liksom. Och jag sparkade ju alltid uppåt på något sätt. Gick alltid på lärarna och liksom sådär. Mm. Och då, eleverna tyckte ju att jag var jätterolig. Alla lärare hatade mig. Och jag fick ett pistolabetyg. Okej. Nu känns som det finns något prank här du kan berätta om, och när du satte din hållare ordentligt. Även jag minns inte riktigt. Nej, jag minns inte, för det här är ju survival mode bara. Men jag vet ju att varenda gång läraren blev arg på mig, så fattade jag liksom inte riktigt varför. För jag tyckte bara, vadå, det här, vi har ju bara kul, tyckte jag. Men jag fokuserade inte på läraren riktigt så. Var det därför du fick byta skola också, för att du var kax? Nej, eller skämtade om lärarna? Nej, vi flyttade mycket och så vidare. Så att, ja. Det blev liksom mitt sätt att komma in snabbt i en grupp, var ju humor liksom. Men är det sant att du hamnade i amfetaminmissbruk?
Som att det är svårt att säga det ordet. Amfetamin. Fan, hette det nu igen? Ja, men jag behöver fundera själv. Kokain. Missbruk. Nej, men jag, det, där har jag varit. Jag har varit, det har varit stökigt. I mina ungdomsår var jävligt stökiga. Jag mådde inte bra alls. Flyttade hemifrån när jag var 16. Det var för tidigt. Det skulle jag inte gjort. Men ja, jag mådde ju väldigt obra. Jag liksom tog ju allt egentligen som man inte ska ta. Och gjorde saker som man inte ska göra. Slogs och gjorde annat också. Men, hur kom den vändningen? Precis, att du liksom missbrukar? Alltså, jag såg mig aldrig som en missbrukare egentligen. Men när jag såg mina kompisar börja få liksom tjackryckningar, så insåg jag ju att det här är ju inte långt borta för mig heller. Mm. Eftersom vi vi gjorde det ju tillsammans liksom. När i tiden är det här och hur gammal är du då ungefär? 20 kanske. Tror jag. Men alltså, det var ingen lång period egentligen. Det beror på hur man ser det i och för sig. Men jag tog ett nyårslöfte. Jag ska inte ta något mer. Och det funkar liksom? Ja, alltså jag slutade ju tvärt. Men sen så tog jag det kanske någon gång liksom. Men det blev inga liksom rejäla återfall sen? Nej. Det var bara liksom engångsföreteelser? Ja, alltså och jag hade ju så här kontroll på det. Men samma när jag feströkte, det var så här, men nu fäster jag inte, så då röker jag inte, helt enkelt. Men du är kanske inte en person som, alltså du är ingen beroende personlighet då egentligen? Jo, det har jag nog. Du är det? Ja. Men jag tror att jag, så här, min ADHD-hjärna tror jag är så här, om jag bestämmer mig för något, då är det så. Okej, så det är ändå extrem disciplin på de här sådär? Att det samvetsgrann. Jag vet fan alltså. Jag vet inte vad det är. Det är bara som nu snusar jag. Jag vill inte snusa. Eller jag vill inte sluta snusa. Nej, men fattar. Så jag skulle aldrig, folk säger, men ska du inte försöka sluta? Nej, jag vill inte. Det kommer inte gå. Ja, vi har ju försökt ju. Jag är ju så läskad här nu. Är det så? Ja, fy fan. Nej, men jag ser ingen mening med det heller. Att sluta? Varför ska jag sluta snusa? Ja, men för tandköttet tror jag, och för gött. Pengarna. Och det är meningslöst typ, jag vet inte. Men, hur, men det är fan gött. Men varför, för då mådde du rätt dåligt då egentligen, när du, om man väljer att liksom, ja, men, bruka droger och sådär liksom. Vad var det som ledde fram till det då? Förutom alla flyttarna då kanske i ungdomen? Ja, men det gjorde väl inte att jag mådde dåligt egentligen. Det gjorde väl att jag kanske kände mig rot eller rastlös eller fan, allt på en och samma gång. Jag visste liksom inte riktigt vad fan jag skulle ta vägen, tror jag. Och jag var inte så bra i skolan. Jag kom ju liksom efter hela tiden i, om du vet, man kommer in i en ny klass och bara, vi ligger här. Va? Där? Okej. Okay. Jag har aldrig sett det här talet förut hela mitt liv. Vad är det där för grej? Då är det inte så jävla lätt då liksom. Var det som gjorde att du mådde dåligt? Nej, då mådde jag inte så dåligt. Nej. Det var nog mer liksom i efter, tror jag. Efter gymnasiet. Jag mådde ganska dåligt i nian kanske. Började då liksom på något sätt. Och så det var kul att liksom skita i grejer. Det var roligt att kröka och slåss och göra dumma grejer. Jag tänkte att det var bara roligt. Men, och vad blev... Fri från ansvar kanske, på något sätt. Ja. Och vad blev räddningen då? Det var bara att du tvärt slutade liksom, eller var det liksom att du kom in på någon skola, eller var det... Nej, det var att jag slutade bara helt tvärt, och sen fortsatte jag hänga med dem, men det gick ju inte, de var ju helt dumma i huvudet liksom. Du bytte umgänge och slutade med knarka. Ja, men det gick ju inte att prata med dem liksom. De var ju bara, man hängde inte med. Bytte ämne 500 gånger i sekunden. Man bara, vart är vi nu? Ja, nu är vi tillbaka. Så när är inte ju nu. Som att snacka med dig. Men på tal om det, för att återknyta. För din originalfråga var ju lite så här, hur kommer man i humorsvängen? Och du var så traumatisk ungdom typ. Ja. Och det kan ju inte alla ha. Nej. Nej, men finns det något mer konkret man kan göra liksom? Jag tror att det skapar i alla fall en grund för mig. Eller så här att jag har någon slags komisk ådra som jag inte... Den skulle jag nog inte kunna jobba fram. Liksom. Den bara finns där på något sätt. Och även om jag gör något som inte är kul, så tycker folk ändå att det är lite kul. Och det vet inte jag varför. Varför är det så? Jag har ingen aning. Men det är för att jag kanske har någon sån grund liksom, grej. Kul att du säger det, för det var en fråga om just det där. Det är häftigt. För Funny Bonesen liksom. Nej, men det var fan, så ska jag hitta den frågan. Jag måste hitta den frågan just nu, för nu säger du det där. Ska jag fortsätta prata? Nej.
Nej. Nej, nu är det tyst att titta på Tinder. Nu är det på Tinder eller? Nej, Albin undrar där, hur skapar man en sån jävla aura? Seriöst alltså. Och det är väl den auran du besitter då. För alltså sen du kom in i rummet här så har du sagt massa saker som egentligen inte kanske är så kul, man skrattar åt liksom. Ja. Och då är det ju någonting som du besitter och någon aura som du har runt dig liksom. Ja, men jag kör ofta på det. Det är kvantitet istället för kvalitet. Det där gick inte hem. Då kan jag ta några till så vi ser. Men det kommer inte av att du har övat humor i den ådran, utan det är det du uppväxt med det. Du har det i dig någonstans. Det är mina social skills på något sätt. Men de har ju blivit, alltså jag är ju, då gillade jag ju det på något sätt. Att komma in i ett rum och så känner jag ingen. Jag bara, yes, det här är ju svinkul. Idag är det värsta jag vet. Ja, det är så jävla jobbigt alltså. Du tycker inte det är så kul att vara här egentligen? Jo, då, absolut. Vi extra. Ja. Nej, men det, nu är det ju underrättare för att jag är ju, folk känner mig liksom, tror de. Ja. Så de vill ju prata med mig och då slipper jag ju vara som så du har gillat lite det här med parasociala relationer liksom, att folk har de kan öppna liksom så att du slipper. Ja. Det är asket. Faktiskt. Tycker du, när du är ute på stan och blir igenkänd och sånt, är det oftast kul eller jobbigt? Ja, det är oftast kul. 99%. Beror på hur snygg hon är liksom. Just. Men, det är något de här dagarna om man mår fruktansvärt liksom, och kanske är bakfull och sådär, och så kommer folk fram och vill ta bilder och sånt, att det kan vara lite såhär. Ja. Det finns ju... Man står och skriker på ungarna på Coop liksom. Ja. Lägg av! Åh, selfie! Absolut. Just nu liksom, ja. Ja. Det är tufft. Har folk blivit arga på dig någonsin för att du har varit otrevlig i något sammanhang då? För att du typ har varit bakfull och deprimerad kanske den dagen liksom? Nej, men jag har faktiskt tackat nej en gång tror jag. Till en selfie. Vad var det då? Det var jag. Kvartsen. Det var innan vi började, jag satte igång. Men det var utanför, vi hade haft vattenläcka i huset, jag jobbade två jobb och skötte liksom allting med det. Jag var någon slags byggherre. Byggingenjör. Över det projektet liksom. Mm. Skulle bestämma färger och allting skulle beställas och komma i tid så att inte det kom när de höll på med det. Alltså det var sånt jävla projekt. Och jag fick alldeles för lite pengar från försäkringsbolaget. Jag sov ju ingenting och jag var så jävla stressad. Mådde verkligen inte bra. Det var väl tror jag början på skilsmässan faktiskt. För då min dåvarande fru tog ju hand om mina barn också. Vilket hon hade säkert gärna tyckt var kul om det inte var så att hon var tvungen att göra det helt enkelt. Men då kom den kille, när jag kom ut från huset och bara så här, du vet, jag höll på att bryta ihop. Jag orkar inte, det här är för jobbigt. Och jag ville bara få det klart så fort som möjligt. Vi kunde flytta in och börja liksom leva ett normalt liv igen. Istället för att bo på hotell eller hos någon annan familj. Ja, det var vidrigt. Och då kommer det fram en kille och bara, åh, kan inte jag få ta en bild med dig? Jag bara, nej, det går, alltså, det här, jag vill inte vara med på bild faktiskt. Just exakt nu. För att jag mår så jävla dåligt. Han bara, förlåt? Han var ju typ 11 år. Litet barn. Han har aldrig upplevt ångest. Den liksom. Han bara, va? En vuxen som säger att han mår dåligt, det finns inte, eller? Mm. Hela hans världsbild föll i bitar. Så sa han, men du vet var jag bor. Kom hit om du bor i närheten, kom hit om en månad eller två. Så lovar jag att vi tar en selfie. Ja, det gjorde han ju aldrig. Jag såg aldrig honom. Han vågade aldrig. Han gick hem och tog livet av sig, tror jag. Perfekt. Han bara, jag vill inte bli vuxen. Det är skönt att inspirera de unga liksom. Ja, finns. Han blir handlingskraftig. Ja. Det tänkte jag kolla med dig också. Har du någon gång funderat på någon annan karriär liksom? Eller så, ja, hela tiden. Tunnkastare. Tunnkastare, perfekt. Ge mig en vecka bara. Nej, men jag vet inte. Alltså, det gör jag ju hela ska tiden. Ska båtrända sig från skadan. Ja. Liksom. Nej, men jag vet inte, det är, gud. Ja, men jag vet inte vad. Jag tänker att jag ska komma på liksom, något som så här, fan. Nej, jag är väldigt sällan avundsjuk på andra människor och väldigt obitter. Jag tycker att det är kul när det går bra för andra. Förebilder dem? Ja, det har jag några stycken. Tyvärr mest män. Vad spelar det för? Varför då? Ja, jag vet inte, man borde kanske ha någon, se upp till någon kvinna liksom. Varför? Ja, för att det varför inte? Ja. Tänker jag. Jag har inte reflekterat över det själv så där, eller innan. Men så bara, fan, det är ju bara snubbar som jag. Jo, men du är ju snubbe, då ser man ju ofta upp till andra snubbar. Kanske är så. Det känns som att det finns ju svinduktiga kvinnliga skådespelare.
eller skådespelerskor. Mm. Men det är ingen som jag säger, åh, oh, wow, shit. Henne vill jag se. Svår, jag går och kollar på en film för att Lena Endre är med. Liksom. Ja, det är det. Men vilka är de här förebilderna? Jag kommer inte ihåg vad de heter. Men Thomas von Bremsen har jag liksom, han är en idol. Och när han skulle vara med i en av Sune-filmerna, då var jag på riktigt nervös. Ja. Jag såg hans ryggtavla, smet in liksom i sminket och bara, vem är det som sitter där ute? Säg inte att det är Thomas von Bremsen, för då kommer jag inte gå ut därifrån. Det kommer inte gå liksom. Hon bara, ja men han ska ju spela morfar. Så här, okej, nu ska jag jobba. Ja, men då måste jag ju gå ut och hälsa på honom helt enkelt. Och bara helt svettig var jag. Och bara, oh, hej, här sitter du. Kul. Ja, chef Fredrik. Fredrik. Fan vad fin du är. Jävla bra och härlig. Och bara, är du är också jättebra tycker jag. Fäntligt. Okej, men du, vi kommer ju ses mer då. Så att, ja. Nej, det var så jävla... Jag tror du skulle fråga om en selfie, för han bara hemma för dåligt. Jag vet inte, jag har vattenläcka för smässa. Du vet var jag bor, kommer en månad liksom. Du vet var jag sitter. Du kommer sitta här. Du kommer att höra mig när jag sitter där varje dag. Man byter bakgrund. Men med Thomas von Brönsen är en otrolig skådespelare, men sen så faller ju alltid han ner från pedestalen så fort han börjar spela klarinett liksom. Fan, jag hatar att han ska spela klarinett hela tiden. Är det så? Ja, det så, han tjohornar ju in det. Jag, varenda gång man ser någon jävla revy och bara, ah, nu är han grym. Och sen bara, och lite klarinett på det. Och man bara, men nej, vi vill inte se dig spela klarinett. Men vänta, för jag vet vem du är. Jag har aldrig vem sett han spela. Thomas von Brönsen är en av våra största skådespelare. Bara, det vad, jag vet säkert vem det är. Vad har han gjort för någonting? Jag vet, jag är en helt annan generation än vad du är. Så att, ja. Men någonting, vad, någon film har han säkert gjort. Men den här, vad heter den här, när de bränner jävla bocken? Vad fan heter den filmen? Som han jobbar på bank i 30 år! Jag känner inte igen. Nej, men jag får googla sen. Men det är säkert en Google. Men du gillar klarinettspelet också. Du uppskattar det. Jag har inte sett det, så jag skulle kanske uppskatta det. Okej. Okay. Det här var ju någonting nytt. Det är kul att hans största fan känner inte igen den här. Alltså, jag vet jo, men du tror mig. Men det, i sådana fall, jag lovar, du har sett honom spela klarinett någon gång. Nej, men det har jag nog faktiskt inte. Inte någon revy. Nej, men jag inte revy eller någon som lyssnar också, liksom. Men jag har ju aldrig gått och sett någon revy. Du har aldrig sett det? Okej. Makes sense. Bara sett han i film kanske. Jag vet ju att han spelar klarinett. Så mycket. Men han spelar väl andra instrument också, gör han inte? I sådana fall så har han ju aldrig visat det på samma sätt alltså. Nej, det låter ju väldigt suspekt när du säger, på samma sätt. Ja men alltså, spelar han inte lika tjohornet liksom. Nej, han spelar så jävla sexigt. Ja, herregud. Det känns som att blåsinstrument har lite dött ut som sexikon. Det fanns ju en period där saxofon var så här, det är lite fräckt. Men även det känns som att det har fallit av nu typ. Ja, det är för att porrfilmen inte är lika het längre. Kanske då, eller i alla fall musik i porrfilm är inte en grej längre kanske. Man bara, tror du fes först? Som en sån här jazztrumma. Man bara, hej. Inte du också i min soffa. Du kände ju, sa du, lite oro, eller kände varje dag oro över att du kanske inte kan ha ett jobb om ett halvår, eller att man måste leta jobb och sådär. Jag kan känna oro ibland över att det här med liksom att ha barn i Stockholm till exempel, liksom, med gängvåldet och sådär. Hur känner du som farsa kring det, den ökande liksom gängvåldet och sådär? Är det en oro? Nej. Alltså jag vet inte, jag tror att det alltid har varit våldsamt, men kanske inte med maskingevär och så vidare. Men det är ju alltid liksom, ungdomar har alltid mått dåligt och slagits. Men när jag var ung, då var det ju av en kniv och knogjärn och sådana grejer. Och butterflies liksom, det skulle man ju ha. Det var coolt. Och Kina dojer eller något, för att man skulle sparka fort. Liksom, lätta dojer skulle det vara. Kina dojer, alltså sådana ballettdansös. Ja, typ sådana. Och så hade man väl frakt, ja. Så hade man i en revär liksom, med brallorna för att de skulle vara vida. Idiotiska tider. Men ja. Det låter väldigt så Bruce Lee-inspirerat. Ja, det var, alla skulle ju träna liksom, kampsport på något sätt. Och stretcha gjorde man mycket på den tiden. Det är jävligt gangster. Ja. Som står. Ja, no retreat, no surrender. Liksom, du inte utveckla lite mer hur du tog dig ur den skiten och liksom droger och så liksom skådis. Var det typ att du sa att du bara bestämde dig och var disciplinerad liksom, men du måste ju nästan ha bytt umgänge. Var det då du sökte in på skolor kanske? För du, eller? Ja, men det kanske det var, och att man också växer upp, det är inte lika kul då liksom, på något sätt. Till slut vill man ju bli vuxen faktiskt, eller i alla fall låtsas ett tag. Det går ju sådär. Ja,
Det, jag tror bara att det var så. Det är liksom, men ja, det är klart att jag bytte umgänge också. Jag gick i samma klass som en snubbe som inte mådde bra. Så han gillade att slåss ännu mer än vad jag gillade att slåss. Så att, ja. Sen gör det ju ont också att slåss. Det gör ju jävligt ont. Det kan ju göra jävligt ont. Var det nära att gå riktigt åt tjota hejten någon gång, eller? För dig? Mm. Ja, alltså i ett slags mål menar du? Ja, mm. Typ. Eller att liksom snuten tog dig för någonting eller sådär. Inga kommentarer. Inga kommentarer. Nej, men jag är preskriberat. Ja. Alltså, är jag har ju suttit på förhör och jag har ju varit häktad. Liksom. Okay. Inte häktad, men ja. Anhållen, gripen. Ja, mm. Suttit i fyllecell och sånt. Kul. Men jag har ju, alltså, om man är polis så kan du säkert hitta något gammalt. Säkert. Ja, det blir nog dumt att gå in där och kolla. Ja, men det var ju så länge sedan så att du får nog gräva. Ja, jag tror inte precis. Det kommer upp direkt i appen. Nej, precis. Nej, men det är nog jättepreskriberat. Det försvinner ju. Ja. Det går inte så. Nej, men du har inte avtjänat någonting liksom, och suttit in. Jag har inte suttit in. Däremot har jag betalat skadestånd. Mm. Det var lite överlägset på den här stället. Jag tänkte på det själv. Men betala pengar. Vår intellektuella filosof, Gustav. Men något tips till folk som är i skiten? Alltså, jag hittade ju någon slags kanal för det där. Alltså, med att stå på scen. Och det var min räddning, tror jag. Mm. Att det var så här, men det här är ju kul. Mm. Det vill jag ju hellre göra då. Mm. Det var roligare än det andra, liksom. Mm. Ja, just det. Mm. Hade det hjälpt för dig? Säg att du liksom då, men du är 18 och stöker liksom, slåss på varje helg och så här. Och så. Hade det hjälpt dig om man låste in dig länge liksom? Nej, det hade du inte gjort. Det hade nog blivit värre, tror jag. Ja. Men däremot så var jag också på något sätt, jag hade ju en period i livet när jag hade liksom noll så här, dåligt samvete typ. Noll dåligt samvete? Ja. Alltså, såhär, inget konsekvenstänk? Liksom. Nej, men såhär, men vi tog in oss plånbok liksom, med jättemycket pengar i. Det var ju jobbigt för den personen, kan man ju tycka. Jag bara såhär, går man runt med så mycket pengar får man fan skilja sig själv. så tänkte jag då. Men det var nog också ett försvar liksom, för att inte orka tänka på det. Men du kände att din empati var inte lika utvecklad då heller, så att du kände inte samma. Jag hade empati, men jag valde bort den i några år. Och sen så lät jag den komma tillbaka. Det var mer så. Men jag tror att när man åkte fast så blev jag så här, fuck. Nu blev det jobbigt. För då måste man ju börja ta, ja, exakt. Då måste jag börja ta ansvar för grejer. Som, det ville man ju inte. Jag ville inte det. Det var ju därför jag gjorde de där grejerna. För att jag inte ville ta ansvar, tror jag. Så då lärde jag mig det. Och sen hade jag ju liksom, tror jag det, långt lockigt hår liksom. Jag såg ju så jävla gullig ut. Så att jag kom ju alltid undan med att jag såg snäll ut. Mm. Okej. Okay. Så det är också ett tips. Ja. Ha långt lockigt hår. Ja, jag ska komma ihåg det. Se gullig ut. Nej, men för jag tänker, just det där du säger om att liksom inte ha något konsekvenstänk och i den åldern. Det är ju rätt så typiskt. Man minns ju själv hur det var när man var 17-18 bast liksom. Sympatin är ju också senutvecklad. Ja, men precis. Man gör dumma saker liksom. Men, och, så, och det är ju det, så det är idag också. Små killar tar på sig liksom så här kontraktsmord. Man liksom, men ha ihjäl honom så får du med gänget. Du får 20 000 liksom. Så här, nice. Det är ju next level. Ingen som frågar mig. Nej. Ingen som frågar dig. Nej, men det var en annan tid då liksom. Så här, men nu är det ju så. Jag tänker så här, på de personerna. Hur har du liksom... Men har du någon kontakt? För jag tänker om jag inte får något skådesjobb eller whatever. Jag kan inte kasta tunnel längre, vet du. Kanske kan bli hitman. Jag kan blipa det här. Vi filmar inte längre. Nej, ja, perfekt. Men jag undrar liksom, har du en väldigt dyr livsstil som du vill finansiera men, också? Men skojar du? Filip ställde ju priset för frågan. Vad var det? Vad sa du? Jag missade det. Nej, men vad tyst. Ställ den igen då. Så alla hänger. Nej, men vad tror du kring de 17-åringarna? Liksom, kan man, vad gör man, vad ska man göra av dem som kan ta på sig sådana kontrakt? Det, jag tror att det är på något sätt, för många tror jag det är för sent faktiskt. Mm. Det går inte att göra så jävla mycket. Jag tror att man måste börja tidigare. Och så får vi bara ta hand om det som är nu och så måste vi börja jobba liksom med annat. Mm. Om folk mår dåligt i ett samhälle, det måste ju tas hand om. För om det inte tas hand om så då blir det ju sämre. Liksom. Då har vi ju folk som liksom, får psykos och slår sönder dem med järnrör på tunnelbanan. Av ingen anledning alls. Liksom. Och då, ja, det hade man ju kunnat, tror jag, slippa om man hade ett mer omhändertagande samhälle. Skolan? Ja, men överallt, tror jag.
Att det är okej också att vara besvärlig på något sätt. För det blir så jävla lätt med, om man har 28 elever i en klass och man ska göra en miljon andra grejer liksom, förutom att vara lärare. Man ska säkert fylla i liksom, planering och whatever. Och kanske ha egna barn att ta hand om. Så är det en eller två i klassen som är jävligt jobbiga. Då väljer man nog så här, bara, oh, fuck, jag orkar inte. Jag skiter i dem. Mm. Och det tror jag, då är det ett misstag. Det som polisen brukar säga ganska ofta nu, som är väl liksom motargumentet, man säger så, är väl att man jämför med många andra länder, så har vi så himla liksom bra välfärdssystem, att det är så starkt och att vi ändå har en ganska bra skola, men vi har mycket högre kriminalitet än andra länder liksom. Så det är det man brukar säga, och då är det så här, då är det kanske någonting annat än just att vi inte fångar upp folk också, eller? Ja, men det är väl alltid jättemånga saker, men sen säger du att det är viktigt, men det är, men det är liksom när det går dåligt, alltså när ekonomin och allting börjar så här gå dåligt. Men det var ju som på när jag växte upp, då var det ju så här Ny Demokrati och det var liksom skinheads, så det var ju allt, det var ju hur mycket som helst. Och sen så började det ju gå bra igen liksom. Då försvinner sånt där. Jag tror att många politiker och så vidare jobba mycket med så här skrämselgrejer. Så vi ska göra det här, vi måste vara starkare, vi måste säga stopp, folk ska ha liksom in i fängelse, det ska vara längre fängelsestraff, vi ska ha fler poliser. Men det är liksom, det är redan för sent på något sätt, tycker jag. Vi borde ha fler ungdomsgårdar, eller vi borde ha fler liksom vuxna som gör saker med kids liksom. Men det är ingen som vill det, för det är jobbigt och man får inte betalt liksom. Så att ja, jag tror att det är eldsjälarna som behöver sätta igång föreningen. Ja, kanske. Men alltså det här med som hittar liksom, för man hittar inte det själv riktigt. Men alla gör inte det. Jag råkade ju göra det, och du råkade kanske också göra det, eller alla ni. Men de som inte gör det, som inte vet så här, jag har ingenting. Det här är det jag kan. Jag kan skjuta igenom för 20 papp och liksom bli hyllad för det. Men om det finns en annan väg liksom, ja, men det här vill jag göra. Men om man inte får den chansen, det är klart som fan, då gör man ju det andra. Motargumentet återigen, folk hävdar ju att de får chansen. Det finns skolor, det finns möjlighet, och att man av andra anledningar väljer och inte. Ja, det säger vi. Men om man bara jämför åter med andra länder liksom, att det är så här, det finns mycket sämre möjligheter och folk verkar kunna klara sig bättre. Jag tror att det finns någon X-faktor där. Jag är inte säker på vad det är, men det, är så här, det går inte riktigt ihop i mitt huvud, bara typ att det är så här. För att, ja, det är alltid det samma snack om resurser och förebyggande åtgärder. Och även när vi gör, alltså det känns som att det måste vara någonting annat också liksom. Alltså det behöver inte vara så här kulturgrej man säger heller, utan det är så här, jag är inte helt säkert på att vi har identifierat problemet korrekt bara. Det är för många parametrar antar jag. Det är för många parametrar, men det känns, jag vet inte, jag tycker både så höger och vänstern har skrikit samma korkade lösningar för länge utan förändring liksom. Det man det kanske kan. Ja, men det är så, är det ju. Ny analys på det här liksom. Jo, men det tror jag också, verkligen. Det måste också finnas något slags ansvarstagande. Alltså om man gör någonting fel så måste man ta ansvar för det. Men jag tror inte att det rätta är att så här, va, du ska isoleras från hela samhället. Det kommer bli toppen. Nej, det blir ju aldrig bättre. Nej. Det är som att cancela någon. Det blir inte bättre. Nej. men du som då lägger ut mer tjocka kvinnor på. När du var stökig. Ja. Finns det något samhället borde kunde ha gjort som du, tänker du så? Har du något? Nej, alltså, jag tror att jag var öppen bara för att så här, och liksom, jag ville ju inte dit på något sätt. Sen när man hamnar liksom på BUP eller whatever. Då var jag så här, oh shit, okej. Okay. Nej, men jag ska sluta. Och de bara, ska du verkligen det? Ja, det ska jag faktiskt. Okej, hej då. Och så var det inte mer med det. Men om man sitter där och bara, jag skiter i vad du säger. Då är det ju, då har man inte nått fram liksom. Nej. Så jag tror att jag ändå var mottaglig för det. Så det var min kanske räddning eller något. I don't know. Fick du bra stöd? Hade du, han var djupt det blev nu. Det verkligen. Hade du vuxna i din närhet liksom, alltså dina föräldrar eller sådär, som kunde hjälpa dig också och sådär? Alltså jag hade ju jag är uppvuxen med min mamma. Ja. Så ja, det var ju hon som tyckte att nu får du skärpa dig för fan. Och så gjorde du det? Det är det som är, eller? Ja, men fan, om jag ville det också själv såklart. Men det är ju det, man måste ju vilja någonting själv. Annars är det, går det ju inte. Vad var farsan? Han, alltså, de särar ju på oss. Min brorsa och jag, han fick bo hos farsan i Stockholm, och jag och min mamma flyttade till Göteborg. Just.
Jag tror också därför jag mådde dåligt också. Jag bodde i Göteborg i 10 år. Nej, jag skojar. Hörru du, hur blev jag? Jag skojar. Ja, det är en fantastisk stad. Jag skojar. Men ja. Ja, jag tycker vi ska avsluta podcasten här. men fick du något snack med, eller hade du någon under uppväxten i relation med farsan? Eller blev det helt så här att... Nej, men den har ju varit pissdålig. Liksom. Mm. Vi snackar kanske 3-4 gånger om året. Men det är inte så att vi inte skulle kunna ha kontakt. Jag skulle ju kunna ringa honom eller träffa honom oftare. Men jag har inte den. Jag har inte gjort det liksom någon gång när jag var ung. Så jag har inte den impulsen. Det kommer inte ens upp i huvudet så här, fan, kanske ska ringa farsan. det händer ju aldrig. Men morsan har du kontakt med? Ja, ja. Men hon är ju också mamma. Ja. Ni vet ju hur de jobbar. Jo. Kyckling. Ja, men det är också, du ringer ju aldrig mig. Ja. Varför ringer du aldrig mig? Det har gått 6 timmar nu. När ska vi träffas? Vi har inte träffats på ett. Jag hinner knappt träffa mina barn eller mina vänner. Men du vet, så får man skitdåligt samvete. Alltså. Mm. Men det är ju trevligt att träffa. Alltså det är inte så att jag gillar ju att träffa min mamma. Det är liksom, hon är ju rolig. Men det är ändå så här hela tiden att man har lite dåligt samvete. Så jobbar inte min farsa, han skiter ju i det. Hur känns det då? Det känns ju lugnt. Jag menar, det är liksom, det är som det är. Men när jag var ung, då var det jobbigt. Ja. Du har ju snackat om flera tillfällen i tidigare livet liksom, när det har varit tufft för dig. Det känns som att det har varit jobbigt. Mm. Hur mår du idag? Just idag? Ja, men just det generellt. Ja, idag kan jag tänka mig att du mår skit. Det gör jag också. Men jag mår ganska bra ändå. Men jag är lite så här... Ja, jag vet inte. Jag är liksom i någon slags brytpunkt i livet. Jag vet inte riktigt vad som händer i liksom privatlivet rent så här. Jag vill bara att det ska funka. Man träffar någon som man funkar med. Som det är kul att vara med. Typ. Som man är... Som allting funkar med på något sätt. Vad i livet känns jävligt kul nu då? Om det finns något liksom. Jävla bra skådigt. Alltså. Ångest. Fold me. Ja, men alltså, jobbet är ju alltid kul. Det är ju, jag leker på jobbet. Det är ju fantastiskt. Jag bara flyr in i den där bubblan och leker. Som ett barn. Det är underbart alltså. Det är det bästa som finns. Och vad är det bästa du har gjort? Vad är du mest stolt? Eller tycker du roligast? Eller vad är roligast? Men det är Bonusfamiljen och det är 112 Aina. För det skrev jag och en kompis och gjorde liksom helt själva typ. Så det var våran bebis på något sätt. Just det. Comeback, kan det komma comeback på 112 Aina tror du? Det är nog många som vill det, verkar det som. Jag skulle tycka det var svinkul, men det kommer inte hända tror jag. Faktiskt. Dels för att han som jag skrev med, han jobbar ju för fullt med på FLX och skriver andra grejer. Jag tror inte han skulle tycka det var så kul kanske. Han var också med i slutsketcherna. Mm-hmm. Alltså det var ju alltid någon sån liten 2 detektiver typ eller vad man säger, liksom, vad det nu heter. Han heter Tapio Leopold. Grym kille. Och har du fler skrivtips här för alltså? Ja, man försöker skriva mycket. Alltså jag gillar att skriva ihop med folk. Sitta och bolla liksom. Och i början var jag så här, det där är inte kul. Jag fattar inte, det är pisstråkigt. Och de bara, va? Så får man inte säga. Jag bara, nej, okej. Vad ska jag säga då? Till något han hade skrivit, menar du? Ja, men till vem som helst. Om vi var så här, liksom writers room. Så bara, jag har skrivit den här sketchen. Så. Sitter och så här, vad tycker du om den? Nej, jag tyckte den var pissdålig. Jag fattar ingenting. Har du någon bra också, eller? Var den slut där, eller? Konstruktivt också. Nej. Och då fick jag ju lära mig att det kanske inte var det bästa sättet. Utan det var så här, men okej. Den har ju, jag gillar det där partiet. Men den kanske, vi behöver kanske göra den lite roligare. Eller mer punchy. Eller du vet, man jobbar på det sättet istället. Men för jag fattar alltså att man ska bejaka liksom, och ibland, ofta kan man ju slipa till idéer så att de blir bra nog. Men ibland är ju någonting bara så dåligt i grunden att det är så här, vi kan inte säga ja här ens till något. Hur gör man då? Hur gör man när man liksom, man verkligen bara borde säga nej? Då får man säga nej. Då får man, ja, det är väl det. Jag tror det. Det. Jag måste bara tycka att det är vad heter det? Det här var en jättekonstig fråga som jag aldrig har hört om. Men fråga han vad du tycker om
fråga vad han tycker om ryktena att han och Bert Karlsson har haft en relation. Han älskar dem. Ja. Är det ett riktigt? Nej, det är inget rykte. Vi hänger fortfarande. Har vi alltid gjort. Det är bara, va? Är det här en sån? Ja, exakt. Det var bara han. Ja, det var bara han som försökte ha roligt. Ja, det var lite kul. Jag tänkte fråga dig i den här skrivarprocessen. Liksom. Känner du att du ofta behöver liksom, vill du bli inspirerad eller tror du att det är bra att liksom sitta och ha tråkigt för att sen verka fram något? Eller så här, vad är det, liksom det viktigaste för att få något gjort? Nej, jag tror bara att det är att sätta sig och göra jobbet. Mm. Och så... Och jag tycker att det är svårt att göra det själv. Det är därför jag tycker det är kul att göra det med en till. För då jag får liksom energi av att vara, ja, inte bara jag. Brukar du liksom gå runt i rummet och så är det någon annans mantecknare? Eller brukar, ja, det är det bästa. Alltså. Och, du gillar det? Ja. Om någon sitter och skriver och man bara så här, säger idéer. Ja. Oh, det är ju våt dröm. Det är det godaste. Liksom. Ja, tycker jag. Alltså jag kommer ihåg, jag och Gustav, vi har ju testat att skriva ihop. Liksom. Mm. Vi var det sluta liksom. Så här, Viktor, håll käften. Sluta försöka vara rolig, nu ska vi skriva själv. Slut på det roliga, dags för skämt. Du vill han vill ju skriva själv liksom, och jag också. Det är, ja, alltså, okay. Sitta, ja, i det här flowet som du pratar om. Ja. Men det är kanske inte fel ibland att testa bollar, det är bra tips. Och så tvinga det som inte, nej, det är bra tips. Ja, men så gjorde vi ju med många andra. Alltså man strukturerar liksom kanske inte hela... liksom en hel scen ihop. Men de säger, men jag har en idé. Mm. Det här kanske kan vara kul. Mm. Är det någon som har något kul på det? Och så är det ju alltid någon sån idé som man bara, ja, fast det är ju första man tänker. Så det vill vi inte ha. Har vi någon annan idé? Och sitter det då liksom fem pers, då går det ju ganska fort med liksom knasiga idéer. Mm. Och sen så har man dem och sen så, bara, men, så har vi ett slut som kan vara kul. Ja, men det är kanske kul om det här händer. Okej, perfekt. Då har jag en början, har jag en mitt och ett slut. Och sen skriver jag sketchen själv och sen presenterar den. Och så bara, ja, det blev ju kul. Förhoppningsvis. Lite så. Ja. Så man kan bara sitta och bolla liksom idéer. Sen kan man också plocka så här, fan, jag har ingen. Så har man liksom alla sina idéer på liksom en tavla, säger vi. Så bara, ja, men ta den här, det här skämtet. Mm. Typ. Och så slänger jag in den i den här tråkiga sketchen som jag skrev. Så blir den roligare. Typ så. Jo. Det är därför jag tänker att anteckna. Ja. Man måste anteckna så här, ja, men det är en kul grej. Jag vet inte, vad ska jag göra av den? Nej, men så är det ofta. Ja. Och det är också svårt att hitta. Man måste ha ett system för det där, på något sätt. Jag har märkt med alla jävla anteckningar. Ja. Men har du någon dröm eller idé nu som för framtiden som du gärna vill göra? Jag har ju en långfilm som jag och en... alltså det var min idé som jag presenterade för massa folk. Och alla ville ändra på den på ett sätt som jag kände så här, nah, fast det är inte det jag vill göra det här. Och sen så presenterade den för en kille på Rish, en regissör som jag jobbat med. När vi var ute och drack bärs och jag bara, jag ska inte dra den här nu. Två år senare. Okej, okay. Jag drar den bara lite snabbt. En och en halv timme senare bara, vad tyckte du? Han bara, uff, ja, grymt. Och sen har vi jobbat liksom och sålde in idén. Mm. Men vi har inte haft tid att skriva någonting. Så att nu funderar vi på om vi bara ska låta någon annan skriva det faktiskt. För det är en jävligt bra, cool idé. Kan du säga kortfattat vad den kommer kanske handla om eller sådär? Jag ska bara ta en klunk till först. Nej, men det är en ganska mörk film. Och idén kom ifrån min egen liksom, skilsmässa typ. Mm-hmm. Att, och såhär, när man gick i parterapi och bara såhär, men varför adresserar vi inte bara problemet? Varför sitter vi och pratar om vem som tömmer diskmaskinen? Det är inte viktigt. Det har vi inte brytt oss om på 5 år. Varför blev det helt plötsligt en grej? Liksom? Och då, så här, vad skulle krävas för att man skulle behöva prata om någonting som man inte kanske vill ta upp eller i en relation som inte riktigt funkar, som är på liksom, bristningsgränsen? Ja, så de hamnar i liksom ett kaos och slags överlevnad. Liksom. Mm. Är det inte en komedi? Absolut inte. Lätt, det är lätt. Det är lätt kul. Alltså, det kan vara det lätt. Väldigt väldigt mörk komedi. Det hade kunnat vara, men har ni öppen casting för jag hör av dig om du behöver dåliga skådespelare, då vet du vart du ska komma liksom. Vad du går för utbildningar så eller vilket... den hårda skolan. Ja. Just det. YouTube just det. Tutorials själv lärt. Ja. Men vad heter det? Jag hade
en fråga. Ja. Du sa att någon ville förändra det. Mm. Jag måste bara fråga, är det då sån här som vill göra det mer woke, eller är det bara det handlar om att göra det? Nej, men det, jag tror att det handlar om att om jag presenterar en idé som jag har en bild av, och så någon annan inte riktigt fattar den bilden, tror jag. Och så blir det så här, men det vore ju kanske bättre om det var så här, liksom. Nej, men jag tycker inte det. Jag vill att det ska vara på det här sättet. För de heller inte förstått vad visionen är, liksom. Nej, och när jag berättade liksom för Henrik, som han heter, som är regissör, då fattade han grejen. Ja. Och sen har den ju förändrats och utvecklats efter vi har börjat snacka om det, till det bättre. Och det är ju bra, liksom. Ja, men, ja. Då blir det någonting så här. Wow, då kommer man in i det där. Eftersom att det handlar lite grann om dig då, eller rätt så mycket om dig i den filmen, hade du velat att huvudrollen liknar dig eller så här, så utseendemässigt eller så där? Alltså det är jag som i så fall spelar. Du skulle spela den? Ja, och sen då är det Henrik som regisserar. Just det. Mm. Ja. Ja, så att manuset är köpt men inte levererat. Mm. Så kan man säga. Ja, stort lycka till. Det låter som en intressant ändå film. Ja, men det är jag tror det. Lätt att gå på bio på den. Ja. Det är ju så aktuellt ämne, liksom. Det är också gömt i massa annat. Så att när man ser filmen så kommer man nog inte ens riktigt tänka den grejen, tror jag. Utan det blir så här, men ja, det kanske man fattar efteråt. Så ah, okej, de var tvungna att göra det där för att göra det. Ja. Hamnar någon annanstans. Blivit, kanske. Ja. Får man fråga hur du ser på det där med monogami, polygami, giftermål, skilsmässa, liksom, när det kommer till det är ju nästan politik i det, liksom, och du vet, och kristna och kärnfamiljen och sådär, och är det något du, är det inget budskap med filmen så här att man nej, egentligen inte, men jag tror att budskapet är väl egentligen alltså att ta tag i grejer innan det liksom är för sent på något sätt. Det är typ det. Man är rädd för det och fega. Mm. Ja, man bara går på istället, så här, någon slags lunk. Ja, men vi låtsas som att det där inte. Sopa under mattan. Ja. Enklast. Varför gör man så? För att det känns som att alltså, det är något man kan ju till och med prata om, så här, det är så bra att lufta grejer, och sen så bara har man sin relation och man vet exakt vad det är. Men varför är det så jävla svårt? Ja, men det är det här långsiktigt och kortsiktigt, liksom. Det är ju jobbigt nu, kortsiktigt, men det blir jobbigare långsiktigt. Men så det är ju klassiskt människan, liksom. Det är gött med knark och snus nu, men det är kanske bättre att tänka långsiktigt. Ja. Det är ju den grejen, liksom. Alltid. Ja. Så är det nog. Ja, det suger. Ja, det gör det. Men jag tror också i en relation faktiskt att man så här, man kommer alltid ha grejer som man stör sig på. Men jag i min liksom, när jag blev vuxen, vad man kallar det för, äldre i alla fall, att jag blev så här, men fan, ska jag inte vara irriterad på det här hela livet, liksom? På någon som snor min handduk. Orka. Skitsamma. Jag hämtar en ny handduk istället. Och så håller jag käften istället för bara, nu har jag tagit min handduk igen. Nu är jag helt dyngsur. Vad fan ska jag torka med mig nu? Ja. Ja, då får jag väl gå dyngsur och hämta en jävla handduk. Ja. Det är liksom det är lättare. Men om man så bara accepterar det på något sätt. Men det är väl alltid valet då, typ att det är så här, okej, kan jag acceptera den här grejen så att det blir, eller är det här grejen som vi måste, alltså så här, och det är ju den avvägning. Vissa grejer är ju väl fighter man måste ta också, liksom. Om det leder någon vart. Men om man har en fight, bara, ja, nu är den blöt igen. Ja. Eller vad det är, whatever, vad det nu kan vara. Men. Och då är det ju bara så här, då är det lika bra att släppa skiten. Eller göra slut. Små grejer då egentligen, för att summera, små grejer så kan man ju släppa och gå vidare och så skiter man i det. Men om det är något stort då, liksom, kanske man ska ta det snacket. Ja, jo, det är bra grejer. Lösa det, liksom. Ja. Ja. Men det är mest, jag har bara tänkt att, för att ibland vissa små saker är så här, om man verkligen funderar så kan det vara så här, fan, det här är viktigt för mig på riktigt, liksom. Vad tänkte du att jag behöver två, liksom? Så att man kanske måste dela med det. Är du gärna? För det är väl något, alltså, man kan ta någon klassisk sån grej som jag har haft som bara var att skärpa sig, att så här, typ knivar är en sån grej som man inte ska stoppa in i diskmaskinen, typ. Man ska tvätta dem för de pajar annars, liksom. Ja. Och så har man varit ihop med någon som gör det, och det är klart att obviously du menar köksknivar. Köp en ny kökskniv, vem bryr sig, liksom. Men det kan ju vara någon som är så här, fan, varenda gång jag drar ett för grovt skämt så accepterar hon inte det. Och det är så här, det är ändå vem jag är, typ, eller att det kan bli en stor grej, liksom. Att det är så här, det är svårt att veta vad skiljelinjen är ibland, liksom. Att det är så här, jag kanske måste ta den här. Ja. Ja. Men om du vill dra grova skämt, så fan, då får du väl göra det. Får man göra om det? Det är du, vad fan. Då får ju hon bara så här, jag tycker inte att det är kul, men och det vill jag, hon kan ju väl få vara sur då, och det kan vara okej också, liksom. Ja. Det behöver inte vara en
Nej. Nej. Det var inte en breakpoint att hon blir sur liksom. Nej, faktiskt inte. Men det är så jävla jobbigt när de är sura. Jag har svårt att... Behöver det vara så jobbigt då? Jag vill alltid lösa om det är något. För alla tjejer, någon är ju sura ibland. Ja, men nu pallar liksom. Det var... Men, ja. Men har du en åsikt om du, förstår jag, vill inte, jag är absolut inte dömande eller något om, liksom, om kärnfamiljen och så. Ja, för många skulle ju säga alltså att bonusfamiljen, jag har i alla fall sett den kritiken, jag vet inte från vad. Men alltså, jag lever ju liksom med tre mammor på något sätt, alltså, som jag måste dela med. Det var ju inte så jag tänkte att mitt liv skulle se ut direkt. Det var ju inte så här, ja men fan, när jag är 50 då kanske jag ska ha tre kids. Med tre olika tjejer. Och inte vara ihop med någon av dem. Jävla bra idé. Den kör vi på. Nej, men alltså, man vill ju ha liksom en familj som fungerar, såklart. Speciellt kanske jag som inte har haft det. Och jag vet att när jag var liksom, runt 16 och mådde piss, då var det ju så här, jag kommer aldrig bli som min farsa som liksom släppte mig bara så här. Utan jag kommer slåss för att ha kontakten liksom, med mitt barn, oavsett. Och det lovade jag mig själv då, faktiskt. Och det har jag ju hållit. Liksom. Men den andra biten med relationen, så det funkar ju sådär. Så. Det är lite svårare. Ja. Men ja, I don't know. För min del så får man leva hur fan man vill. Om alla är med på det, såklart. Men jag hade gärna haft en, liksom, en fungerande familj. Det hade jag faktiskt. Ja, jag bara... ja. Ja, nej, men vi kanske har dratt alla våra, ja, verkligen, djupa på den noten liksom. Så ordnar vi. Nej, men jag tycker det här var skitbra, ja, avsnitt. Bra lärdomar liksom. Men ska vi avsluta där? Ja, vi kan avsluta med medlemmen. Han skrev ju ingen fråga ens. Jättekonstigt. Nej. Han skrev ju bara att karatfylla var fan guld. Alltså man skrattar som man får träningsverk i magen. Påtala det. Han hade ingen fråga om det. Niklas Medberg. Nej, men det är jättemånga som är i våra kommentarer som verkligen älskar dig och det du har gjort. Och... Jo, men även vi som sitter där, eller jag. Det var ju sexan när man kom hem från gymnasiet. Liksom. Ja. Herregud, så det var skitkul att du hade möjlighet att komma hit. Ja, men fan, tack för att du fick komma hit. Och så får vi komma och hälsa på våran podd någon gång. Just det, absolut. Jag var med i Bra Surr-podden då när du var iväg på... Vad heter det? Svan. Just det. Det jag lyssnade på typ 40 minuter. 40 sekunder. 40 sekunder sällan. Vad är det för jävla skit? Vad är det för jävla skit? Varför inte Fredrik? Nej, jag fick ju komma in som stand-by, hoppa in för dig då, liksom. Just det. När du var på Svan, vad heter den? Ja, Company Svan. Company Svan. Ah, kul. Premiär snart. Den andra. Nej, nej, nej. Ja, fan. Ja, vart följer man dig då mest? Håller du på med Instagram eller vad gör du? Ja, det är nog alltså Instagram. Ja. Mm. Ja. Och så kan man se det i Company Svan i säsong eller något annat man kan se det i? Ja, massor av grejer. Men det är, ja. Jag ska spela in en Håkan Bråkan-film nu. Aha, ja, okay. En trea. Det ska bli kul. Och sen är det teater till typ jul. Med Tomten i fart till alla barnen på cirkus. Just det. Och ja... Podden heter Bra Surr i alla fall. Kör man samma manus som filmen då? Att det är samma fast, ja, men det är typ liksom. Det är typ det. Ja. Eller det är i alla fall samma handling. Mm. Om man kollar på filmen, vilket jag inte hade gjort innan, för att jag fick den av, nej men jag, av förklarliga skäl tycker jag. Det är It's too close to home liksom. Exakt. Och jag fick den också DVD:n av en av mina ex. Hon bara, här borde du se. Jag bara, absolut, kommer aldrig hända. Ha det bra, hej. Jag blev lite kränkt blev jag då faktiskt. Och det blir jag inte så ofta, tycker jag själv. Men då var jag tvungen att se den. Och den är ju, fan, den har inte åldrats jättebra, tänkte jag. Men så att, ja. Hur menar du då? Förlåt. Nej, men den är ju liksom... Ja. Nu ska tjejerna stå i köket och så ska grabbarna... Du vet, det är många sådana repliker som man bara säger, åh fy fan, det här är aldrig liksom flyget idag. Det är bara, ja. Vem har skrivit det här manuset, hade man ju tänkt. En 85-årig gubbe. Det är en kvinna. Ja, det vet jag ju. Hon har även varit med. Ja, det är bra. Men hon har även varit med och skrivit det här, tror jag. Jaha. Jag tror att det faktiskt var en pjäs från början som blev en film. Blev alltså det var tankarna var att det skulle vara en pjäs. Men du tror inte det hade flygit idag när jag gjort en sån?
Nej, alltså det är bara som, tänk på den här Sune-filmen som vi liksom på något sätt är uppvuxna med, eller de flesta av oss. Legendarisk. Ja, men du vet, den hade ju aldrig funkat idag. Peter Habers chokladbollar liksom. Det är... det hade, folk hade bara, vad är det för jävla skitfilm? Ja. Men det är ändå många som tror att typ 1-2 Aina och Karatefylla inte hade funkat idag. Men det tror du? Att det hade funkat? Ja, det tror jag absolut. Ja. Alltså när jag kollar på Karatefylla idag så är det bara, fan det här funkar. Det är sånt jävla tempo. Så att man bara så här, alltså då, för 12 år sedan var man inte liksom van vid det tempo, tror jag. Nej. Men det är man ju mer idag. Det hänger med i TikTok. Ja, men alltså det går så jävla fort. Det är liksom 800 sketcher per men så, avsnitt typ. Det är inte riktigt som jag då som tycker att vad heter det, Tomten i Fort alla barnen, Sune Sommar, att det är liksom, det är fantastiskt liksom. Jo, men hur alltså, jag älskar den filmen, men det är ju för att jag såg den när jag var liten. Ja, jag försöker bara förstå, för jag är ju nästan så bring it back liksom, låt oss skämta om allt och, ja, ja. Och men du kanske på något sätt Jo, men vissa grejer tror jag så här, det är fortfarande kul liksom. Men jag tror att vissa av grejerna som så här, men jag är tjej liksom, tjusare. Det är inte kul. Det är bara så här, ja, det kanske var roligt då, men det är ju inte roligt idag liksom. Efter MeToo liksom. Eller, nej, men... bara att det är så här, ja, det känns mossigt bara. Mm. Alltså vissa grejer är ändå så här, det måste man ändå ge PK liksom grejen tycker jag, alltså det finns vissa grejer har ju blivit bättre. Som när vi jobbar med film och har vi så här intimitetscoacher. Mm. Vi börjar tänka mig så här, fan. Ja, just det, vi snackade med Nikita Uggla här i podden. Ja, just det. Men det är bra kanske, eller? Det är svinbra. Ja, det kan vara missförstånd och allt sånt. Ja, det är det. Man, det kan inte förstöra skärmen någon gång. Eller, alltså, finns ingen skärm i det där. Alltså. Nej, det är det värsta man kan göra. Ja. Sexscener. Fy fan alltså. Det är ingen nice. Nej, det är vithet. Det är så jävla. Vad är det som är så dåligt då? Nej, men du ligger ju svettas med någon som du inte vill vara med. På det sättet. Mm. Det har aldrig varit så att du faktiskt... Ja, det här hade varit så nice. Det är ju nästan ännu värre. Ja, för då blir det ännu konstigare. Ja, det blir bara ännu konstigare. Då har man liksom inte ens den här riktiga filtret. Så. Då blir man så här... Eller, vänta, fuck. Har du med en kondom? Ja, men det har kanske... Nej, det har aldrig hänt riktigt. Har det inte. Men det har ju känts lättare. Kanske. För är det mest pinsamt annan. Att få stånd eller inte få stånd? Helt klart att få stånd. Okej, okay. Ska jag säga. Ja. Det har aldrig hänt faktiskt. Men då finns det tvärtom som intimitetscoachen där då, och vad gör hon eller hen liksom där? Men först blir det ett samtal, så bara, jag kollar på de här scenerna och vad har du några kommentarer om dem? Typ så bara nah, men den scenen har jag, den är lugn så här. Vad om den här scenen då? Ja. Alltså jag vill ju inte liksom att någon ska filma mig rakt upp i liksom rövhålet. Nej, okej. Okay. Ja, men då får vi se till att de inte gör det. Jag bara... Då får du vara lite från sidan istället. Ja. Allt var bättre förr, sa jag. Ja, men du vet, så här. Det beror på vilken film man gör. Så känner jag. Det är alltså är det en film som handlar om mitt rövhål, varsågod. Men nu gjorde den inte det, så då tyckte jag det var lite olämpligt. Nej, men då blir det så här, då pratar hon med regissören och så här, kollar, vad har ni för tanke, kameravinklar, vart kan ni stå, hur ser bilden ut? Och sen återkopplar hon till mig för att jag ska slippa ha den diskussionen. För man är oftast kompis ju med regissören på ett sätt. Typ så här, nej men jag vet inte, men kom igen, vad fan, det där är inga problem för dig, det där kör vi på, du vet. Då blir man så här, okej. Okay. Sen efteråt bara... våldtäktsduscha sig själv. Men då i början var jag ju anti till det, men det är liksom det är fan bra alltså. Alla blir tryggare. Mm. Och så i det blir man också liksom vågar man mer. Annars blir man bara så här fan hände, för man måste så här ta i på något sätt. Och nu, jag tycker det är bra. Det är lugnare. Ni har kommunicerat om det och kanske gjort det klart så här, exakt vad som ska göras liksom, och vart gränsen går och jävla. Lite så. Vad är okej om jag tar det här? Ja, kör. Men tänk om jag tar det här. Ja, det gör det då. Alltså, ett finger i anus liksom, ja, men inte två. Och inte kamera. Det får inte plats, två fingrar och kamera, det blir för trångt. Det blir så jävla tajt alltså. Ja, men ska vi avsluta på nu? Ska vi rundar av podden och sen rundar vi verkligen av. Rövhål och tack så mycket för att ni lyssnade på Oskyddat samtal. Och tack för att du kom, Fredrik. Föreslå gäster, bli gärna medlemmar. Tack Fredrik. Tack snälla, tack. Ha det gött. Fan vad gött att vi tog anus-diskussionen efter.
Ja, men det blir alltid så. Det är så det kommer det bästa. Klickbaita in honom så att han... Kan vi få filma dig, Fredrik? Det ska bara filma en grej här. Jag kan filma vem som är här. Har du med intimitetskörd? Det är kul att prata. Vad heter det? Stunt av. Jag vågar knappt gå över här. Har du sportat? Vänta.